Tjena, Marcus Berg här. Innan ni njuter av det här avsnittet så vill jag att ni trycker på den röda subscribe-knappen så får ni se ett långt och skönt avsnitt med mig och HKG-gubbarna. Varmt välkomna ska ni vara till Hunden, katten, glassen, avsnitt 82. En podcast som görs tillsammans med mig, Pontus Wernbloom, Mattias Bjärsmyr, Tobias Hussein och Vasa Optik. Vid Vasaplatsen ligger stans bästa optiker, Vasa Optik. Boka en tid hos dem för att sen få service i absolut världsklass. Glasögonomsbrillar, solgrejer, de har allt. Tillsammans med Vasa Optik så kickar vi igång den här skiten. Med oss idag har vi en mycket god vän till oss. Han säger inte mycket utåt, men idag är jag rätt säker på att vi kommer både få se och höra sidor av honom som ni aldrig har sett eller hört förut. Ni som lyssnar på podden vet att jag har sagt att han är den största anledningen till guldet 07. Att han till stor del hjälpte oss hänga kvar 2023. En av de största målskyttarna vi någonsin har haft. Välkommen till podden, Marcus Berg. Tackar, tackar. Hur är det med ryggen? Ja, men det är för jävla bra. Är det? Ja. Du går inte som folk som är stelhetsopererade, tycker jag. Jag tycker du går bättre än de som jag har sett har gjort den operationen. Ja, så kanske det. Jag har en kompis som opererade sig. Hon tog det 3 år tror jag, innan hon kände sig riktigt bra. Men nu har det gått 2 månader och jag tycker det känns hur bra som helst. Smärtan är borta, det är det viktiga. Det känns också som att du har fått lite bättre verktyg och sånt i ryggen än vad vanligt folk får, tänker jag. Ingen aning. Det var ju professor Haddad som löste det. Så får se. Professor Haddad, det låter inte som vem som helst. Det var också han som sa att du skulle dansa ut från sjukhuset dagen efter operation. Ja, det var nog mer... Körde du dansa? Nej, det var mer rullstolsläge, tror jag. Men hur var det i början när du hade opererat? För nu är det ju bra, men... Ja, nej, första 2 veckorna var tufft. Det var det sängliggande. Och jag fick någon svullnad också. Men det är alltid ju normalt, enligt doktorer. Liksom. Nej, ta ett piller. Det går över. Det gjorde jag ju till slut. Jag körde lite antibiotika. Och ja, efter 2 veckor så har det bara gått spikrakt uppåt. Men kan du träna nu, eller? Alltså på, inte fotboll, men någonting annat liksom. Som ja, allt utom alltså lyfta liksom stående eller och springa, det får inte jag. Och det blir väl om ett halvår ungefär kanske. Mackan som älskar, du gillar ju faktiskt du går ut och springa i spåret. Du är ju riktigt sån bondboy. Ja, men så här, vi alla har ju någonstans så här, man har ju tröttnat på det, men du är ju fan du är ju lite så här Kjetil Väle typ, att sluta bara bomba. Släpper du med tårna också då, alltså när du springer i spåret så man ser sådana ränder efter det som på fotbollsplan? Ja, nej, det är nog mer jag vet inte, skidor och sånt i så fall. Alltså löpning just nu känner jag, min tanke är Thomas och jag är inte alls det suget. Det är mer kunna kicka med barna eller spela paddel eller något sånt som man vill kunna komma igång med. Mm. Bra. Du, vi kör lite snabbfakta på det här nu då. 179 matcher i Blåvitt, 71 mål, 16 assist. Det är rätt bra faktiskt. Kanske. Men det tycker jag. Det är bättre snitt än dig? Det tror jag nog. Du vet exakt vad du hade. Jag kan inte räkna ut hans snitt bara så här. Tobbe hade ju matcher som vänsterback också. Det har man kan alla. Det har han inte haft. Ja, jag tror jag låg på... Vad fan låg jag på? Någonstans runt en på tre kanske. Och det här lät ju som det var lite ungefär, bättre. Så 2,5 på mackan kanske. En på tre? Ja, ett mål var tredje match. Mycket kärlek för de dåliga statsen som får, vad tycker jag. Ja, kanske. Jag är också vänsterback mycket. Ja, du fick en match där mot Basson Bäng som vi aldrig glömmer. Den ska vara ett helt avsnitt om. Det är sådana här matchen, du vet. Nej, det är träningsmatch. Nej, det var allsvensk match för fan. Flamme 4, jag bommar straff i slutet. 4-2 blev det till slut, va? Ja, jag bommar straff. Jag vet inte om vi ska ta den snabbt, men vi spelar mot Malmö hemma. Då blir han utvisad. Då sätter de in Jalle som mittback och så får jag gå ner och spela vänsterback. Jag var ju vänsterytter då. På och så fick de ju den. Då spelade mot Daniel Andersson. För Daniel Andersson var ytter i Malmö då. Det var lite lättare än att spela mot Erik Basson Bäng. Och sen fick de den brighta idén att jag spelade vänsterback borta mot Örebro. Jag var direkt ansvarig för 3 bakom. Erik Basson Bäng sa att slicka sig runt munnen. Han hade en bra karriär efter det. Han kom överallt. För de klippte bara ihop dem 90 minuterna där mot Blåvitt hemma. Så att, ja, det kan ju räcka för att få kontrakt. Det stod ändå 2-2 i paus. Sella spelade ju vänsterytter framför mig. Det var den mest offensiva vänsterkanten Blåvitt någonsin haft. Men jag vet, jag kommer ihåg i pausen att Sella hade gjort 2 och det stod 2-2. Vi låg liksom plus minus 0 på våran kant. Och jag sa till tränaren bara, ni måste ta ut mig.
Alltså ni får plocka av mig liksom. Så vitt förlora på grund av detta. Men nej, fan kom igen, kör bara. Det kan inte bli sämre. Nej, det har de jävla rätt. Och det här är ju också ett avsnitt av Marcus Berg och inte dig som vänsterback. Så vi går vidare. 90 landskamper, 24 mål. Ingen kommentar. Nej, men jag tänker vi ska komma in på landslaget. För jag tycker att det är rätt bra också i landskampen. Men du fick jävligt mycket skit i slutet. Rätt obefogat. Jag tyckte jag var förbannad. Sex Champions League-matcher. Det var inte särskilt många. Kan du gångra med Bjärs och Tobbe så är ni långt ifrån mig ändå. SM-guld 2007 innan du drog iväg och valde pengarna istället för att vara med oss andra och fira. Och du vann skytteligan tillsammans med, kommer ni ihåg? Razak och Motojossi, va? Jajamän. Med de stora låren. Ja, han gjorde ett gigantiskt mål, tror jag, sista matchen när de var med 8-0. De var med 8 eller 9, ja. Ja, för Jörnvik, gamla presschefen på Blåvitt, hade spelat Mackenberg innan säsongen som... Ja. Nu är det här en vad heter det? En spelfri podd egentligen, men just för att han gjorde det så måste vi nämna det. Och han fick en så här helt galet odds. Ja. För att det var ingen som visste vem du var då, förutom vi andra då, som visste att du hade det i dig. Och han var ju vansinnig då. Han var lite glad att han vann såklart. Men han fick ju dela. Ja, just det. Det blev ju hälften bara utdelningen. Ja, just det. Men han gick ut och åt gott den kvällen, det vet jag. Ja. Erkängel 2022. Ja. Välförtjänt sådan. Det är nu tre stycken som är här. Jag har aldrig fått någon sån här. Också välförtjänt. Ja. Var det innan eller efter den middagen du blev skickad till Aleppo? Jag fick den när jag tog den sista titeln med Blåvitt på 2000-talet. Sista cup-titeln. Ja, 2000-talet. Jag var med att säga sista. Ja. Nej, senaste. Men sista fram till idag är det. Men ja, skitsamma. Välförtjänt att du inte har fått det. ja, vi tar det. Grekiska cupen. Med vad heter det? Grekiska cupen, förlåt. Mot PAOK, mitt gamla gäng där. Hattrick i finalen. Ja. Då har man faktiskt vunnit den själv. Det är fan bra. Ja, nej, det var inget snack den matchen. Fan, det var riktigt sjukt. Ja, nu har vi varit i Grekland allihopa. Och just cupfinalen är ju typ enda matchen man får ha både hemma och borta fans. Så det var ju 50-50 där och galet. När vi gick in till matchen där, kommer jag ihåg, det var... Våra fans i ena kortsidan där var helt... Alltså, de var inte med liksom. Så vi skulle ut och känna på plan... Började de skjuta raketer mot oss. Det var trodde det var PAOK-spelarna eller något. Vi fick ju fly in i omklädningsrummet och ja, bra start på kvällen. Men... Det är faktiskt något annat där nere. Alltså. Vilken arena avgjordes den finalen på? Oaka. Så då var det den hela rundan och så halva. Liksom. De hade ju sagt och det är Panathinaikos arena, eller? För alla som inte vet vad Oaka är. Ja, men det är ju Olympia. Om du såg OS 2004 som många såg, så har du sett den. Men det är ju ingen fin stad, så du får det riktigt sunken. Den tar ju mer än vad du har spelat inför. Så det är, liksom det är ju 70-75 000 på den matchen. Ja. Liksom, och så är det hälften. Det är nu fick de ju stänga av alltså, mittsektionen på långsidan för att de inte skulle rycka ihop. Liksom. Men ja, det var säkert 60 000. Mm. Ja, mäktigt ändå. Och så hatten på det. Det var annat än vad du gjorde i dina matcher där, Bjärs, när du satt och... Men, vad heter det, tjockjacka? Ja, jag tog ju dubben. Det är ju mer än vad ni gjorde. Men... Ja, det var en dubbel i kavaj. Ja, i kavaj. Och så har du vunnit ärofyllda dubben i UAE. Ja, fan. Det var... UAE President's Cup, bland annat. Ja, det var inte lika god stämning. Alltså? Nej. Inte så mycket folk, eller? Det var inte så mycket folk, nej. Det var väl några matcher där man ändå var okej. Och våran arena var faktiskt jävligt fin och nybyggd. Men se att det kanske var snitt på våra hemmamatcher 5000. Ja, okej. Borta matcher kunde det vara ett par hundra, liksom. Just det. Och så då avslutningsvis innan du kom tillbaka till Blåvitt och så kammade du 0 i Ryssland. Ville bara fått sagt det. Ja, vi tog oss i Champions League som klubben är bara 10 år som har aldrig vunnit någonting. Jo, de har men det med konto på 300 miljarder. Ja, fast det har ju de andra också i Ryssland. Sluta, vi hade ju så mycket pengar. Ja. Kolla arenan bara. Ja, sjukaste man har sett. Ja, det är otroligt. Spelar du på den? Ja, och det var ju den storbildsskärmen runt hela arenan. Han gjorde mål där, var 0-1. Vi går vidare. Fullständigt namn. Bengt Erik Marcus Berg. Påhittet. Ålder? 37. Vart bor du då? I Långedrag. Civilstånd? Gift och 3 barn. Snyggt.
Han är en av de första som bara tagit civilstånd så. Ja, fattar vi, vi har frågat några gäster. Ja, men ingår barn i civil? Ja, det kan det väl göra. Ja, men du satte ju frågan. De man, alltså, de man, de var det så August Erlingmark trodde du hade var någonting med bongo. Ja. Var då stånd? Ja. Ja, nu kör vi reklamen här då. Får du klippa det sen? Herregud. Vi kan väl inte ha missat tävlingen vi kör tillsammans med våra sponsor Vasa Optik. Jag har på mig bara brillor. Just därifrån. Och det är one-off så de kan inte få tag på. Det enda du behöver göra är för att vara med i tävlingen då, det är att gilla bilden vi delat tillsammans med Vasa Optik på Instagram. Följ dem så är du med och tävlar om ett par brillor på ett värde upp till 8500 spänn. Det är fan inte dåligt. Det är ett par bra brillor. Det är fan riktigt bra. Det ska sägas med att de har ju galet mycket speciella märken och sånt. Ja, och så är det one-off. Många så köper du dem så är det ingen annan jävel som får tag i dem. Mackan, vi ska gå igenom din karriär och du ska egentligen få driva det här samtalet, tänker jag, som alla andra har gjort. Och, ja, nu får du öppna upp det här lite. Vi börjar i Velen. Velen. Och så till Blåvitt då. Och så, ja, du kan väl få börja. Hur började det där? Hur började du kicka? Jag antar att det var med brorsan, såklart. Ja, det var ju med brorsan. Ja, precis. Du är hemma i byn, en liten by, Rådom heter det, en mil utanför Torsby stan. Så vi flyttade väl dit när jag var 4 år. Första åren bodde vi i Torsby i en lägenhet. Sen tror jag det blev som ett byte nästan. Morsans sida är ju därifrån, så vi tog över våran släktgård. Så växte vi upp där, började spela fotboll direkt när jag var 4 och brorsan 5 då. Och så det var väl sån knattefotboll, men sen så var vi ju med. Jag tror det inte fanns så att det var fjärde årskull typ som hade ett lag, så vi var ju med de som var födda 82 och spela. Jävlar, vi var med liksom, det var ju varje. Det var ju på benen, det är lite. Det är liksom en kilometer mellan varje gård liksom. Så det är inte alls, men just min ålder var det ganska många. Det blev en liten babyboom där, så vi var väl 6 stycken i min ålder, tror jag. Både tjejer och killar som spelar ihop. Det var nog många. Ja, ja. 6 stycken. Golden Generation. Ja, men Maja Johansson, eller, kanske hon jobbar med Jörnvik här innan. Hon spelar ju damansvenskan också, gjorde hon. Duktig. Och sen var det jag och brorsan då, så nej, så var där det är fan bra 50%. Ja, jag tänkte säga det. Det är fan sjuk procentuellt sett måste det ju vara. Jo, alltså vi, 3 stycken allsvenska spelare från så litet ställe. Ja. Var det Kenneth som drillade farsan? Nej, inte när vi var så små. Det kom senare. Nu vi bytte till Torsby IF när jag gick i 6:an, tror jag, brorsan började 7:an. Då gick vi över till 84-laget i Torsby. Och då blev farsan tränare. Och så spelade vi väl där juniorlag. Började träna med A-laget ganska tidigt. Och sen, vilken division? Division 4 och 5. Lite. I Värmland också, ska jag säga. Så det kan i inte Värmland. Vara... Nej, benknäckare. Kan man säga. Nej, men man lärde sig mycket. Men sen under uppväxten höll vi på med alla sporter. Det var skidor på vintern, det var innebandy, handboll. På sommaren var det friidrott. Alltså det var ju alla idrotter man kan vara med på. Liksom. Ja, så det var upp till 1:an gymnasiet var jag kvar i Torsby. Och sen flyttade jag ner hit. Just det, och då var jag med. För vi började typ samtidigt i utruppen, då flyttade du efter. Fast du var bara provtränare till en början, va? Eller vi båda var väl det? Jag var ju med innan, brorsan flyttade ju efter 9:an. Mm. Och då kom, han löste sig, jag fick vara med och träna med Blåvitt, med U-laget där. Och det var väl, vilken generation var han med, 84:orna tror jag? Min brorsa var ju med. Ja, de var ju sambos där i början också. Ja, ja. Kom ihåg brorsan och Big Brother Bjärs kom hem till Torsby nyår. Gissa stökigt. Ja, det var stökigt. Och så, det var ju innan det var... Eller det var annan trend i Göteborg, om man säger så. De hade sådana
glitterlinnen med Elvis-text tror jag det var, du vet. Ja, blonderade slingor, hål i öronen. Det var. Inga förutfattande menar, men man har ju det, du vet, Big Brother kom ju typ då. Ja, alltså du vet hur de gick klädda där. Paradise Hotel och hela det. Patiljon är det ju. Alltså, det var ju du med. Varför sitter du där? Jo, men det var ju jag var hemma, så kom ju de från storstan liksom. Och det, ja. Bland alla raggar och... Ja, och direkt när du kom, det tog inte lång tid innan du tog rygg på brorsan. Du hade ju, vad heter de? Inbakade flätorna bland annat. Inbakade flätorna. Hur bakar man in det krulliga håret, tänker jag? Det måste ha varit det var ju Isato på Bugården som löste, min klasskompis. Lite Snoop Dogg liksom. Alltså, vi måste ju ha någon bild. Ja, jag vet inte hur du jagar. Men det var ju för en dag. Det var ju de rök efter träningen. Du ångrar det ganska snabbt. Nu ska vi hoppa lite längre fram. Du har haft ganska, om på tal om frisörer, du har haft ganska många... olika frisyrer. Vilken är din favorit? Nej, så är det de inbakade? Eller är det är lite längre? Jag ser inte heller håna. Det hade vi alla vi har haft. Jag ser definitivt inte håna. Men jag vill bara veta, så vilken var din favorit? Favoriten? Jag tror jag hade kunnat löst det lite halvlånga. Det som du körde ganska länge. Jag gick ju från en fade nästan till långt utan att sköt om det liksom. Ja. Så det blev ju inte... kanske skulle tunnat ur eller något. Dagsvaxen. Ja, jag skulle säga det. Du har ju varit posterboyen för dagsvaxen. Den röda burken. Ja. Där har man jobbat mycket genom åren. Alltså dagsvax, fy fan. Det slet ju vilket du skit. Nej. Man lärde sig också att det bästa med dagsvaxen, det var ju att du skulle ta i dagsvax dagen innan du skulle göra någonting. Och så skulle du liksom ha det en dag, duscha, tvätta håret. Då var det liksom perfekt att forma. Då fick du den perfekta looken liksom. Eller, man tyckte ju det då, men ja, man tittar tillbaka på bilder så är det ja. Ja, det var fina tider i utruppen där. Jag kommer ihåg det jag kommer ihåg, vi hade för det första bra lag, vi hade falanger i laget, det var i krig, alla sköter över varandra. Det var fullständigt slakt. Jag ska inte gå in på närmare på vad som hände, men det var helt sjukt. Det var en man fick ju kolla över axeln när man gick in i omklädningsrummet ibland. Det var ju slagsmål på vägen in liksom, och i omklädningsrummet, det var helt sjukt. Ett otroligt i det faktiskt. Och, men det vi alla hade gemensamt var att man fick gå ner och käka på Tisale, kommer jag ihåg. En restaurang i Solhallar. Och där åt ju du mat, ska gudarna veta. Framförallt ni då som bodde i lägret. Alltså din noter, jag tror du och Vaskes och Bastian hade noter som inte liksom ens ni kunde betala. Ni handlade på krita där nere. Det spårar ju ur ju. Folk skrev ju upp på varann också. Så det blev ju så att folk tappade totalt. Så det fick vi köpa, vi fick käka för 50 spänn tror jag. Ja, för 50, men det var en bra deal. 30 000, 40 000 folk hade på krita. Ja, men innan hade ju jag Eilerts rikskuponger. Fick ju, det var ju min lön i första året. Så fick jag äta upp mig där ett tag. Och det blev ju som det blev också. Om det kommer då. Ja, men vi kan dra det snabbt då. För att du käkar ju otroligt mycket pasta egentligen hela tiden. Fram tills du slutar äta pasta. När var det du slutade äta? Och hur många kilo gick du ner? Och hur mycket bättre blev du som spelare när du slutade äta pasta? Morgon, middag, kväll. Ja, lite pizza och burgare emellan där också. Nej, det var faktiskt... jag kommer inte ihåg vilka år det var, men det måste ju varit där utruppen liksom. Då vägde jag ju för mycket. Sen kommer jag ihåg, det var Jonas Hellberg, vår fysio. Vi fick ju ta tag i det där. Men jag kommer inte ihåg om vi hade fettmätningar och sånt. Jo, det började ju i den vevan. Och det ska ju sägas snabbt att du var ju världens mest professionella fotbollsspelare. Du var ju den som stod kvar överlägset. Ja, du kom först och gick sist, alltså varje dag hela egentligen från utruppen och så, det är ju därför det blev bra. Men just det här, det var ju inte det att du inte var professionell, men du käkade ju fan pasta för du trodde att man skulle man käka trodde, pasta. Det trodde ju alla liksom, och du var ju kanske den som åt mest. Ja, men fortsätt. Nej, men det var väl där Jonas Hellberg som sagt, han... vi pratade mycket om det då, att du var tvungen att lösa det liksom på ett bra sätt. För som du säger, alltså just träningsmässigt så gjorde vi allihopa, det var vi sjukt seriösa liksom, men sen... kosten och det kanske inte riktigt var prio, eller man visste inte det, man trodde pasta, kolhydrater var det bästa och spritlucken. Ja, men sista skrubben och söndags. Det fanns ju inte ens den, alltså hade folk ens börjat studera på sånt då liksom. Alltså det var ju den vi fick inte veta, den där vi så här
kostmässigt var ju att ja, men Axa gav oss havregryn typ. Alltså det var ju det enda vi fick typ. Ja, apropå lön, det var ju min första. Jag köpte ju så här typ 30 burkar, vad heter det? Köttfärssås som från på burk. Och så tog jag Axa spagetti hem och så resten la man på sprit. Sjukt ändå hur det funkar. Alltså, kan du berätta lite mer om den? Så här, för det var ju pasta och så Hellberg sa, måste ni äta pizza typ, så skulle ni kunna dela på en till efterrätt typ. Eftersom ändå tärna så mycket, men försök liksom äta bra mat och sen, ja, jag vet inte, men med dig hände det ju någonting. Ja, men vi bodde ju nära Bäckmans där också, det stängde ju vid 11. Så det blev bra. Ni är lite nattfösare. Ja, det blev ju det. Vad har ni kvar? Ja, men lite pommes, lite mos. Ja, men vi kör det då. Och så någon god sås på det. Och sen lite tv-spel efter det också, så somnade man gött sen. Nej, det var ju inte optimalt. Det var inte bra varit det. Men nej, då började jag köra LCHF, low carb, high fat. Så det blev mycket mindre kolhydrater. Och där någonstans så ja, blev väl formen bättre också. Och det var ju egentligen då det började ta fart på det på allvar. För att ju mål visste vi alla att du kunde göra, och alla gick ju bara och vänta på det. För att dina första år i A-laget, vi kan bara gå igenom dem snabbt. Det var ju liksom inut, du fick spela här och där. Mm. Gjorde något mål i någon cup, hoppade, gjorde något mål. Sen blev det fem matcher utan mål. Och alla visste ju att du hade det i det, men att 2007 egentligen är ju då du bara, ja, då är du egentligen direkt dålig tillsammans med några av oss andra i början. Du får ändå fortsatt chans och sen bara lossnar ju allt. Ja, du har säkert bättre minne där. Men det fanns ju den där B-lagsserien också vi körde, ja. Vilket jag tyckte var rätt bra på den tiden. Det var ju, alla spelade ju den. Satt du på bänken allsvenskan skulle du starta B-lagsmatchen. Mm. Liksom. Så det var ju alltså, bra spelare man fick matchas mot. Nej, men sen kommer jag vet inte om det var inför 07. Jag hade lite temperament och sådär. Alltså, en del höll jag inom mig själv också, men det var jag ren pratade en hel del. Jag fick utlopp för en del också, absolut. Ja, det är det. Alla tror nog att du är världens godaste kille. Liksom. Du är ett riktigt jävla svin. Bara en snabb grej. Ja. Vi slår ner där. Kommer du möta Gävle och han blottar Wikström. Kom ihåg, det är typ bland dina sista matcher innan du drar. Så blottar han, så torkar han sig runt munnen med tröjan. Vet inte, i ansiktet, något i hans sätt. Så ser man att han har ju tejpat upp hela ryggen. Så bara, han kollar på mig. Jag spelar inte samma. Ja, just det. Spelar på toppen och så kollar på mig. Och så bara börjar han. Och börjar nita han i ryggen. Och jag tar ju vid också såklart. Så vi står ju där och kör varannan boxen. Det var ju på en annan tid. Nu är det ju inte så. Nu åker du dit. Alltså, nu har vi inte varit alls en sån tur. Men nu går ju till det. Och jag sitter och skrattar åt det, men det var, och de var lika grisiga. Ja, det var en annan tid då också. Liksom. Du kommer ju inte undra med det på samma sätt nu kanske. Men det har ju med olika saker att göra såklart. Men du, jag har en fråga till om Mackans grinighet. Du är ju en av de grinigaste, nu får ni rätta mig om jag har fel, men som jag och ni har haft i era lag. Liksom, då är ju du en av de grinigaste och kanske en av de tuffaste också. Men det finns ju en situation som jag tror vi alla kommer ihåg. Som du också kommer komma ihåg. Men där du brakar ihop med din brorsa Jonathan. Under en träning. Ja. Den har jag bara fått berätta för dig. Ja, du vet. Vi har typ aldrig lirat ihop så mycket. Det är mer varit suttit och hållit varandra handen på bänken i landslaget. Typ. Ja. Men, och så då bakade ni ihop där och så, på den tiden det var ju ett annat snack liksom. Minns du själv vad du slänger ur dig, alltså vad som kommer ur din mun? Jag vet vad som kommer. Vi har ju pratat om den här för länge sedan. Ja, jag hade glömt bort det, men ja. Men nu ska du eller jag? Nej, du kan dra. Ja, då i alla fall så Tommy, får du titta med för att prata med dig. Då slänger han alltså ur sig till Jonathan Berg, hans bror. Din mamma. Alltså, det är så jävla roligt. Och där har jag gutat ner i en båt till. Ja. Det var ju det man gick till på den tiden. Ja. Det är skitsamma vem det är. Ja, det är skitsamma. Alla skulle föra din mamma. Det har inte kommit undan. Jag gjorde det i Holland någon senare. Sa jag det till en unkel. Jag fick ju sitta kvartssamtal och grejer efter det på träningen. Och då var det ju tydligen jättehemskt att säga det där. Jo, det är sjukt. Jo, men det, ja. Jo. Och sen så här,
det var andra tider då och så här, man sa, och sen var det ju, det är ju fint på något sätt att så här, ni kunde bråka på träningen. Det var ju fan episkt, alltså när bröderna kunde bråka. Jag tror också att det är ett sundhetstecken att man brinner för det så jävla mycket att man liksom, alltså till och med glömmer av vem det är man bråkar med. Ja. Alltså, nu vet alla hur mackan är liksom. Ja, exakt. Men vi kan väl, ja, men vi kan väl stanna där lite då. Alltså, din brorsa som sagt, Jonathan Berg, ni var ju blåvitt ihop och ni har ju givetvis dragit fram varandra genom tidiga delen av er karriär i alla fall när ni var i blåvitt. Hur mycket har han betytt liksom i den fasen innan du blev så bra som du blev 07? För jag tänker att ni ändå liksom dels då liksom sporrar varandra, men det blir också någon sorts konkurrens även om ni inte spelar på samma position. Ja, hur har det varit liksom? Nej, men det är väl hela vägen, alltså från vi var små. Han gick ju alltid i bräschen. Han var ju extrem, alltså träningsnarkoman nästan, alltså manisk liksom, cyklade till skolan en mil fram och tillbaks liksom, och ut och träna hela tiden liksom. Jag kunde sitta inne ibland så här i soffan och kolla ut och bara, fan, han är helt sjuk liksom. Så där fick ju jag en inspiration liksom, och även att han visar vägen att du kan ta dig från Torsby till IFK. Utan hade inte han varit här så hade jag aldrig kommit heller liksom. Så enkelt är det. Men även här under den här tiden liksom, han var ju först upp på morgonträningarna liksom, och även det med extra träning och sånt, han var ju extrem där liksom. Sen gick det inte hela vägen för han hade såklart drömmar och bli utlandsproffs, och nu var han i Italien i Serie C, men han hade ju förmodligen högre drömmar än det, och han tog sig till Allsvenskan, vilket är jättebra, och hade en bra karriär både i Superettan och Allsvenskan. Men så han var jätteinspiration där, alltså, ja, visa att det är möjligt och vad som krävs för att ta sig hela vägen liksom. Sen hade jag lite mer tur på vägen och ja, så det, nej, han har jag tackat för mycket. Vad var det som gjorde att det lossnade 2007 då, när det verkligen släppte allting? För då gjorde du mål allt. Alltså då hittar du en nivå. Ja, vi visste ju att du hade den i dig, men att det var liksom tokdominerad allsvenskan innan du liksom drog. Det var ju bara några månader egentligen. Jag tycker sånt är så jävla svårt att ta på. Alltså, det är väl som vi pratade om innan. Alltså, så här, utruppen och sånt, det gick ju bra. Vi var duktiga och där alltså, var jävligt bra träningssammanhang för allihopa liksom, att vi kunde mätas mot varandra där. Sen B-lagsserien också som jag sa tycker jag var bra, det var seniorfotboll i stort sett. Och sen när man fick vara uppe och träna med A-laget till och från, man var uppe några träningar sen ner igen. Sen var jag ett eller två år innan alltså heltid i A-laget om man säger. 2005 va? 2005, ja, så det blev jag. Nej, men jag vet inte. Alltså, det var klart. Vi fick ju Stefan och dem där också. Och som sagt, just den där skolan man fick med A-laget med alla äldre. Och det var ju också krig där. Vi yngre tog ju för oss och ville framåt. Vi hade ju driv att vi skulle bli allsvenska spelare. Vi skulle ta oss utomlands. Alltså, det hade man ju som en dröm liksom, ett mål. Och jag vet, just med alla, alltså Kjell Pettersson var också där, alltså man körde mycket extra med han och bara pratade liksom. Han var väl inte den som kanske tog ut laget, men fanns där som stöttepelare, man kunde prata med honom om allt liksom. Och även Stefan, som jag sa, vi satt och pratade en hel del, jag tror det var inför 07 där liksom, att han såg ju med frustration liksom, att man ville mer än vad man fick ut och ja. Sen blev det väl bara att man fick chansen till fullo. Jag kommer ihåg, det var nära att det skulle bli en utlåning. Jag tror det var inför 07. Vilka var det till? Jag vet inte om det var Halmstad det året. Jag pratade med Janne om också att de ville låna mig. Men jag vet inte om det var det eller om det var tidigare kanske. Janne hade han som favoritspelare redan då. Vi kommer väl dit sen. Alltså, det var väl också så att det gick några matcher innan det släppte också i Allsvenskan. Ja. Alltså, Djurgården borta va? Djurgården borta första är målet som, första. Och sen bara släpper. Vi pratade väl lite med Stefan Ren om detta också. Ja, men de lät ju dig fortsätta spela och sen släppte du, och sen var det ju 07, vi säljer mackan, ha fan gör vi nu då? Fanns jag då? Ja, men då var ju du redan... Du kom väl typ efter, men han var ju vänsterbacken. Jävlar, men inte forward då. Med vänsterbacken forward då. Ja, men det blev ju något annat då. Då var ju folk tvungna, vi alla, hela gänget gick ihop då på något sätt. Det blev nog bättre som lag, men ja.
Ja, men det var du var jag hela månaden. Liksom. Men var det inte lite då, då gick jag ju in och spelade vänster och så spelade du och Valle på toppen. Man kan skoja om det, men alltså, det blir också så här. Inte för att någon av er är en djupledsspelare egentligen, men ni kunde ju göra båda grejerna, båda två. Alltså jag kan tänka mig att när du spelade så fick du dra iväg på hunden hela tiden. Ja, fast det var ändå ganska mixat ändå. Det är klart, jag var ju mer en löpare då liksom. Mm. Det ska vi komma till sen tycker jag. Det får vi inte glömma här avsnittet. För det var ju en sån grej. Du var ju sjuk i djupled i början av din karriär. Alltså det var ju liksom där hur smart du var. Lite som Tobbe var i sin karriär i slutet. Men det här med, och sen att du utvecklade ditt spel felvänd. För det var du faktiskt rätt dålig på till en början. Nu, jo, men det kommer nu senare. Det var det jag skulle säga. Där blev du ju grym i slutet tycker jag. Alltså på en helt annan nivå. Ja. Och det var ju då... Men det här med att du skjuter lite blankt, det återkommer ju lite i din karriär tycker jag. Att ofta så här att helt plötsligt så går du och gör, ja då kommer du tuffa perioder och sen vänder du det hela tiden. Jag tycker vi kommer göra lite nedslag här allt eftersom vi kommer. Du blir sålt i Kroningen 40 milla i 25 står det här pund, jag vet inte vad det är. 25 står det inte, 200. 25 pund då. Ja, då får jävla vad det är. Det. Ja, idag. Det har varit mycket pengar. Ja, det har varit bra. Men Torsby har fått jävligt mycket pengar. Velen har inte sett en spänn, stackaren. Nej, jag tror inte det. Nej, det har de nog inte. För du är nog fung för det. Men Torsby har levt gött på det här, säger jag. Du ersätter ändå Suarez. Det är ändå lite coolt så här efter. Ja, Suarez gick ju. Han blev ju såld där på sommaren. Det var ju därför de var tvungna att ha in någon... Hur kändes det då när vi ledde vi allsvenskan när du drog? Vi var nej, jag tror inte vi var topp tre ens. Alltså. Nej, okej. Okay. Så pass. Ja. Fan vad bra vi var efter du drog. Ja, men det blev jag ju det. Men kändes det då? Alltså, så här, det gick ju snabbt då. Men jag har varit så ganska... Det var samma när jag gick till Blåvitt. Alltså, så här, jag åker dit och testar och så funkar det. Så får jag köra något annat. Alltså, det löser sig alltid liksom. Mm. Om det inte skulle bli så att det liksom smäller där man är just där och då liksom. Så det var mer den känslan. Sen det är klart att det var tufft. Alltså, det var ju mycket tankar liksom. Jag hade ju bara bott själv i ett år. Jag bodde med brorsan först. Så jag är klart att det var ett steg att flytta till ett annat land. Jag skulle fylla 21. Samtidigt så var det ju såklart ett jävligt bra steg utomlands att gå till Groningen. Norra Holland, ganska likt Skandinavien. Lite svenna där. Ja, vi var ju... Nu kom Granqvist efter mig, men Stenman var ju där. Inte om Petter. Rasmus Lindgren var där. Erik Nävland, norrman. Sen kom ju Granen och Petter. Så vi var ju fyra, fem svenskar alltid liksom. Och det var jävligt enkelt och tränaren också älskar Sverige och Skandinavien. Vi spelar ganska likt, alltså så här, inget extremt holländskt spel, så här man-man. Och jag tror vi körde 4-4-2 mestadels. Nej, så det gick ju, men det var samma där tror jag egentligen, första matcherna så där liksom. Sen så tror jag Ajax borta, gör två och det blir 2-2 på Amsterdam Arena, jättestort för oss liksom att få en poäng där. Sen så bara fortsatte det egentligen. Ja, du behöver inte göra. Nu är ju fan 32 på 56 där. Ja, båda de... Nej, men två säsonger där var ju... Där flög man ju fram nästan. Men ja, när du var i Kroningen så samtidigt så spelade vi U21 igen. Du slår rekordet med tre valjer. Claes Jan hade det innan, Huntelar, med fyra mål. Och han gick ju till final dessutom. Ja. Vi gick bara till semi och du gjorde 7 mål. Ja. Det var ju helt galen sommar för oss, det var det. Allihopa. Det var det. Vi var ju riktigt dåliga innan det. Alltså vi hade ju inte vunnit mycket matcher och sen inför igen var det bara träningsmatcher också. Ja, men jag minns det. Ja, precis. Så vi hade ju bara träningsmatcher som vi var direkt kvalificerade. Men så hade vi året innan så spelade vi för igen. Då var vi bra. Var det? Ja, då mötte vi ju Hollands OS-lag typ med, vad heter han, Mackay. Ja, det var då vi vann 0-3. Jag fick ögat utspet. Jo, vi vann 0-3 Holland. Det är en träningsman, men det, då alltså inför för igen var vi jättedåliga. Sen började vi där, då blev det bra, sen var vi bra fram till igen ska jag säga. Alltså då gjorde vi bra resultat, men sen är det klart att det är svårt att inte göra bra resultat när spelare gör 7 mål inte ner dig. Alltså det blir ju så. Nej, jag tror liksom. Jag tror jag hade gjort 1 mål innan det U21 på kanske 12 matcher. Ja, men så var det ju, det var ju du och Ola, och det är också en grej som vi säkert kommer komma till liksom, alltså hur ni har följt så att liksom eran karriär. Kanske inte från Velan, men från Värmland i alla fall. Ja, Värmlandslag. Jag vet inte vilken ålder det är när man börjar stadslag. Du är väl 14-15? Ja, det är 13-14-15. Ni lirade upp där hela vägen eller?
Ja, men då var vi inte anfallare. Alltså, in i mittfältet eller? Ja, både jag och han tror jag växlar liksom in i mitt. Eller, men när märkte du att du ska bli anfallare då? För du måste ju ändå ha haft det här... Ja, men det var, liksom. Ja, men det var samma i Torsby. Då var jag mest in i mitt. Alltså junioråldern. Även A-laget. Så jag anfallade någon gång. Men sen kom jag ihåg att jag var sjuk någon gång. Och då sa farsan, men ställ dig längst upp liksom. Och började inte springa så mycket. Ja, det måste man ju så få. Men just där och då. Hemma i Torsby med juniorlaget var det så. Ja, men ställ dig fram. Och så. Efter det blev det mer så. Ja, jag kanske ska vara anfallare. Men nej, Blåvitt också. Med första U-lagsmatchen var jag mittback. Någon match där och grejer. Just det, det kommer jag ihåg att du sa. Men alla ska vi den vägen vandra någon gång som man får testa på. Ja, ja, okej, men då har ni följt så hela vägen egentligen till U21 och där var ni, där gjorde ni husen i två. Ja. Rasmus Passa, jag och Göran stod på mitten och höll igen tillsammans med mittbacken och ytterbacken var Lustig och Emil, va? Johansson. Ja. Och de gjorde väl inte Bayram, så mycket. Bayram, det var utfyllnad. Och så... Nej, det var bra lag. Det var riktigt bra lag. Och jävla fin turnering liksom som avslutades. Och det får du med lite skit för att du missar straff. Folk kommer ihåg att du öste in massa mål, men att det var du som... Ja. Men nej, någonting som jag alltid, det kommer jag nog fortfarande fundera på, är ju liksom, nu gick ju du till en jävla bra klubb ändå efter det här U21 EM. Men det är ju de som hade vunnit skytteligan i de tidigare U21 EM gick ju, alltså Royston Drenthe, nu vann förmodligen inte han skytteligan, men han var ju det bästa. Ja, Real Madrid direkt. Real Madrid, och då var det så här. Fan, när man satt där, bara, ska Mackan typ gå till United? Ska han gå till... För du hade ju den säsongen i ryggen också. Två säsonger i Granen var det som var... Hade du haft ett annat pass? Hade du haft ett holländskt pass? Ja, men, nu vill jag fråga. Nu vill jag på riktigt veta också. För jag vet till exempel att Uniteds supporter hade under den perioden en omröstning. Typ, ska vi ta in Marcus Berg? Typ, och alla så typ ja. Var det svenska fans? Nej, ingen aning. Jag tror ja, men det är någonting sånt. Det är ju jättemånga år sedan. Men fanns det... Vi brukar ju skämta om... men man brukar säga att det finns ofta när du ska byta klubb så har du inte så många att välja på. Exakt. Men där och då måste... Det var faktiskt helt sjukt. Det är en av de gånger man kan säga så. Varför blev det Hamburg? Ja, men det är lite som du, alltså, säger. Efter det här så var det ju semester direkt. Ja, det var Park Lane. Vi hade lite fester där en vecka. Nej, men då var det så glad. Man tänkte bara, shit, vad fan. Det kanske ändå kan hända någonting jättestort. Liksom. Det är klart man hade sådana tankar. Men samtidigt så... Alltså, det är klart, mina agenter... De kom egentligen ganska tidigt med Hamburg. Och Hamburg just där och då var faktiskt ett ganska bra lag. De hade... Fan, det är ju jätteklubb. Ja, men det är ju det. Eller just där och då så var det i alla fall att alltså, vi ska satsa på ligan och ta oss till Champions. Liksom. Det finns inget annat. Liksom. Så när jag kom dit så var det ett bra lag. Med alltså, landslagsspelare på varje position. Tyska, holländska, alltså... Du har ju sjuka lagkamrater du har haft när jag satt och googlade lite. Du har ändå Van de Vaart och min idol Rod, Van Nistelrooy. Ja. Häng min son. Vi går med. Vad heter han då? Boateng. Choupo-Moting, han ändå haft en okej karriär. Även om han inte... Skön karriär framförallt. Nej, det var framförallt de man tänker på. Men sen så, alltså... De just där och då flög det väl kanske inte riktigt för någon. De yngre slog igenom. Sen har de haft jättefina karriärer efteråt, men alltså Hamburg-tiden var ju inte... Första året tror jag vi kom mitten, över halvan liksom, och tog oss till semi i Europa League. Och sen efter det gick det ju bara ut för liksom. Men jag tror Bjärsson försöker säga, vilka andra klubbar var det? Det kan inte bara ha varit Hamburg. Nej, men det var egentligen... Vad var snacket? Nej, alltså det var... Så som jag minns det så var det liksom... Mamma Hamburg vill ha det, de är överens med Groningen. Alltså priset är satt, det här kommer du tjäna ungefär. Mm. Och då var det så bara, shit. men det var lite så, som jag sa innan, jag har varit, alltså egentligen alla mina val, om man nu har val, det är ofta som vi sa, alltså de här är överens med klubben, de är intresserade, alltså vill, och då har jag varit ganska ofta så här,
Jag tror inte jag har tackat nej. Alltså när det har varit förfrågningar så här, men kan du tänka dig, nej, aldrig. Men jag tror att det är rätt, alltså jag tror att vi är inne på någonting också som jag tror att folk ska ha med sig. Jag tror att det är sjukt mycket i och med att silly season, det är så mycket bluff som är där ute. Ja, alltså, ja, det är inte många som har. Ibland ser man någon som åker runt på någon turné i Europa och besöker klubbar. Jag vet Rasmus Elm, vad Everton, Fiorentina och sådär. Men det är inte många som får det. Och framförallt då i ditt fall där det hamnar på 120-130 miljoner övergångssumma. Det hostar ju inte vem som helst. Nej, och det är säkert. Alltså, som ni alla, hade man sagt nej, jag vill absolut inte. Det är klart att det hade kommit andra alternativ om man ska lämna till något. Liksom. Men just där och då så... Eller så liksom... blir du kvar i kroningen på något jävla sjukt. Och det vill du absolut inte bli såklart. Men nej. Nej, men det var samma där. Det var väl också så här snack när man var i Holland. Ofta går man från de mindre klubbarna till någon av de större, Ajax eller PSV. Och Ajax skulle ju sälja Suarez då också. Och jag hade tagit över efter han i Groningen och gjort det bra. Så det var ju under säsongerna liksom snack om att de vill. Men just efter U21-EM så var det egentligen... Ja, han började överens med Groningen. Vill du? Ja. Men kan du ångra att du inte hade lite is i magen? Alltså, och liksom vänta ut vad som skulle kunna komma? Alltså... Både och. Alltså, det blir ju hypotetiskt hur det hade gått annars. Samtidigt första året gick... Alltså, du är mål efter tre minuter i debuten. Dortmund hemma i debuten, det var ju såklart alltså, fantastisk känsla. Men nej, jag lärde mig sjukt mycket. Och sen första året var faktiskt helt okej. Som jag sa, Europa League, där jag gjorde en del mål. Vi gick till semifinal. Ligan också okej. Sen kom ju Van Nistelrooy in. Ja, det är inte roligt att vara läst. Nej, men det var ju Guerrero och Petric var ju två anfallarna som skulle spela. Liksom. Jag skulle slussas in. Guerrero drar korsbandet. Jag vet inte om det är till och med på försäsongen eller om det är några matcher in i ligan. Då börjar jag spela. Ja, helt. Helt säkert. Ja, men riktigt fin spelare. Ja. Nej, så det var ju att jag skulle slussas in, men så fick jag börja spela direkt. Och... gick okej, men det var absolut ingen succé liksom. Det var heller inget fiasko. Så kommer Van Nistelrooy in på vintern där. Hur kände du då? Nej, alltså jag startade ju hans första match. Kommer han in, får jag assistera han. Jag gjorde mål, assister han. Kommer han in och gör två mål, då var det bara bort. Fast coolt ändå att ha fått spela. Jo, fast det är ändå inte... Inte där och då. Inte nu heller. Var det aldrig aktuellt att ni två skulle spela ihop? Då, nej, Petric var sorts... så pass stor också. Han var nummer han petar ett, man inte liksom. Nej, han var nummer ett. Jag kommer ihåg han som spelare, alltså vem det var som jag hade aldrig liksom så här. Tänker hitta den kemin direkt med Van Nistelrooy och få gnugga med honom lite. Nej, jag tror inte vi gjorde många matcher ihop, om jag ska vara ärlig. Men han var också helt psycho alltså. Alltså? Ja. Han känns inte så sympatisk. Så. Nej, det var my way liksom. Han skulle ha alla bollar. Men med all rätt tycker jag. Han var fortfarande fantastiskt fin även om han var väl till åren och hade haft några skador. Nej, men sen var det snack om att han ville lämna för jag tror Real fick någon skada så han skulle gå tillbaka dit. Han gick till Malaga. Ja, han gick till Malaga sen, gjorde han. Deras satsning där. Där de flygde under raden med Joaquin och han. Och... Julio Baptista. Ja, ja, Baptista också. Ja. Men sen hade de inne han, Demichelis. Ja, de hade många spelare där. Ja, men efter första säsongen då ska jag bli utlånad. Och det blev lite chock för mig. Bara... Okej, men då var ju Guerrero tillbaka. Och då hade de Petric, Guerrero och Van Nistelrooy. Och då sa de, du kan dra. Eller vad sa du? Alltså, du är inte tänkt att starta liksom. Och jag satt på ett ganska bra kontrakt ändå. Ja, och det är ju dåligt ibland också att göra det. Alltså när du... Ja, när du det, jag skulle inte sitta på bänken och tjäna så pass bra liksom. Och då fick jag alternativet och då var det PSV som kom. Jag vet inte, Ola hade säkert lite med det att göra också. Så Marcel Brands hatade inte dig heller. Den sportchefen som var där då. Hade ju, nej, då hade han ju avsett. Ja, fan, det enda han pratade om var dig. Ja, då tänkte jag. Nej, så det var PSV ett år och det var heller ingen... Där kom ju första. Där sjukt. Det är ju helt sjukt. Alltså jag kommer ihåg när vi mötte det. Och du missar alltså... Jag bara stod och kollade. Vad fan gör han? Vad har hänt med honom? Ja. Vi har varit ifrån varandra ett par år. Inte spelat upp. Ni vann den matchen. Men jag kommer ihåg att du och Ola spelade. Fan. Spela ut oss totalt. Både vunnit med 5-0. Du bommar. Alltså du bommar öppna mål. Du vet, vad fan har hänt? Ja. Jag är när jag hälsar på dig, Ola, egentligen mest dig då kanske, men i Eindhoven, och så är jag och tittar på en match och den är så jävla sjuk, för då spelar ni båda
du gör en supermatch. Alltså du är svinbra. Det säger jag inte bara för att du är min polare, utan du var svinbra. Ola, not so good. Jag kommer inte, han gjorde mål i alla fall och du gjorde inte. Nej, jag kommer inte ihåg vilken du mötte. Ja, det var förmodligen någon så här Den Haag eller vad de heter. Och så, Den Haag. Vad heter han? Den Haag. Ja, Den Haag. Men och då gör du en jättebra match. Ola inte alls, men Ola gör mål liksom. Och det var under den perioden där liksom, där du spragglade också lite med målskit. Så det var så jävla och lite som du är inne på liksom, typ hur fan missade du liksom? Men det, ja, för det kände man ju inte igen. Nej, och sen var det så stod Ola, nu känner vi han också, men står ju han där, för han var förmodligen kapten, ja, så står han och sken där, du vet. Ja. Världens mest oklaraste kapten. Genom alla tider, alla sport. Nej, men där har du, för den tänkte man ju när du gick till PS, det kommer jag ihåg, jag tänkte, och det tänkte ju alla såklart, ja. Det är ju match med, det är så enkelt, nu tar han ett steg tillbaka, går till ett bättre lag i Kroningen, han öste in mål där, nu kommer det ju görs 30 baljer plus liksom. Och så hur många blev det? Ligan tror jag blev 8. Ja, och det var ju, och efter det då bara, ja, det är ju jättedåligt såklart, men vad är det som, varför funkar det inte? För det borde ju funka, det var ju inte dåligt heller. Nej, inte... nu, ja som sagt, hur var det där? Det var ju inte, det var ju som sagt ingen succé. Samtidigt det steget jag tog då från Hamburg körde vi också med två anfallare. Groningen två anfallare, Blåvitt två anfallare. Min alltså, förhoppning när jag gick till Eindhoven var ju att lära mig 4-3-3-spelet också och få in det. Alltså, Holland är extremt felvänd hela tiden som nia. Du ska dra första löpningen varje gång på inlägg. Så det var ju ett sätt för mig också. Bara, ja, men det kan vara ett bra steg för mig att utveckla mitt spel som vi pratade om innan med det här felvända spelet. Och det fick jag ju med mig därifrån. Alltså det var ju, Holland var extremt liksom. Kommer det inlägg, du ska förbi första så. Alltså först, du ska dra bort första försvararen liksom. Det är ditt jobb på inlägg i stort sett. Precis. Och du ska göra alla målen såklart. Ja, också. Nej, så det så kommer jag ihåg, jag fick 5 matchers avstängning där också. Ganska mitt i säsongen. Vad gjorde du då? Armbåge. Ja, och de tar sånt på kamerorna på den. Ja, jag fick också åka på förhör till fotbollsförbundet. 3 matcher. Ja. Och jag på riktigt, jag kan spela fult så här liksom. Men nej, men det är, jag backar in och försvarar sig. Går nej. Det där vill jag, det ska jag gå och titta på. Ja, gå in och titta på 100%. Nej, men de ser ju en liten sån här liksom. Precis när han kommer ska jag vända mig om. Och så får han det på halsen, du vet. Och det är rött kort direkt. Och så 24 nya tänder. Ja. Svarligt ditt unga. Nej, och där och då kommer ju en ung... Där och då kommer en ung brasse in. Jonathan Reis, tror jag inte. Just han gjorde 5 mål mot Feyenoord hemma någon match efter. Och sen hittar han lite narkotika i hans lägenhet något år precis. Senare. Nej, jag vet inte om det var då, eller? Nej, men nej. Nej, kanske var senare. Ja, kanske var senare, ja. 5 mål den inte. Ja, nej, så han spelade ju de 5 matcherna, kanske gjorde 10 mål på de 5 matcherna. Så där, efter det blev det lite in och ut. Jag startade inte alla matcher efter det heller, vilket kanske är ganska normalt. Samtidigt som att, ja, man hade en förhoppning om att vi ska satsa på dig. Och så hade de säkert någon klausul att de kunde köpa mig också eftersom. Men det var ju inte alls aktuellt. Och efter det spelade vi Groningen borta sista matchen. Efter det drar jag direkt hem och opererar mig. Opererar höften första gången. Och sen är det ju 2 år som är riktigt... Det är ju de värsta i karriären. Ja. Och då tillhör du Hamburg? Ja, då är jag tillbaks. Då kommer du tillbaka på sommar efter operation. Ja, Leifsäde, precis. Antar jag. Du är hans första som kambien. Nej, hans första efter försök. Efter det så slutar han inte operera kambien på vår. Nej, men det var ju också efter första där. Det är faktiskt det är ju nästan preskriberat. Men då sa ju... Leif säger ju själv direkt efter operationen. Skulle tagit lite mer. Ja, det är som du började med att doktorerna säger alltid att det går bra. Det ju, känns ju inte bra om vi skulle tagit lite mer. Nej, den hade jag med mig, men det är ju med brosk och grejer. Du vågar ju inte kanske, nej, för du har väl typ en chans att alltså, reparera brosk. Liksom. Så då blev det ju efter det så fortsatte ju de problemen. Så jag gick med det i 2 år typ. Och de 2 åren i Hamburg var inte... Nej, de det var den värsta i karriären. Men de älskar ju inte
såklart att du är en investering för dem. Du ligger där, tickar pengar, är skadad hela tiden. Nej. Du, liksom, när de kollar på sina siffror, vem är det vi tar bort först, så är det ju dig såklart. Ja, men det var så mycket alltså, så här, grejer som man inte kanske har pratat om heller. Liksom, när man har gått tillbaka, vilket jag faktiskt har gjort. Jag gjorde någon, jag vet inte om vi har pratat om den någon gång. Nu i Blåvet gjorde en sån, det kom någon från Olympiska kommittén och gjorde någon studie. Då var det så här, gå tillbaka sådana här paragrafer. Och gå igenom hela, alltså privatliv och karriär liksom. Och så fick man liksom sitta på, men fan, det året, den månaden hände det och det och det liksom. Och de två åren var ju, var det 3 operationer tror jag. Mm. Och sen dödsfall i familjen. Alltså det var mycket sådana här grejer och vi fick 2 barn under den perioden också. Alltså det var så sjukt mycket som hände under den perioden. Hade du inte nyckelben? Jo, nyckelbenen var ju då också. Det är då också, just det. Ja. Och sen det är ju inga jättestora grejer. Höften är ju mer sån slitage som man går med. Bara fan, ska man operera eller inte? Liksom. Mm. Och ena dagen känns det okej. Okay. Precis som det har varit med ryggen egentligen. Så är jag, fan, det är okej, okay, det funkar. Man tar piller, man tar sprutor. Men sen till slut det går det ju inte. Liksom. Du har ju en viss gräns där det bara, nej, nu får vi göra någonting åt det. Mm. Så de 2 åren, då, man var ju med ändå med i truppen och sånt i Hamburg och spelade en del matcher. Men det var, man satt ju helt apatisk och bara... Men hur var de mot det då, alltså själva klubben? Nej, men det var ju inte, det slutade ju inte alls bra. Nej. Men samt under den perioden när jag var nyopererad och Jolie föddes där efter Eindhoven, när jag skulle tillbaka till Hamburg. Då var jag nyopererad, alltså hade knappt, gick nästan med kryckor fortfarande. Liksom. Ja, men du måste komma tillbaka. Alltså då var vi hemma i Sverige. Så jag sa, men jag har precis blivit farsa, jag kan inte gå liksom. Jag kan inte göra reben de första veckorna här. Nej, du ska ner. Jag har kontrakt, så det är klart att jag får acceptera. Det var ju inget så egentligen, liksom, men någon sorts förståelse hade man ju hoppats på. Men då fick jag åka ner igen, sen efter någon vecka fick jag åka hem. De märkte att jag inte kunde liksom göra någonting. Ja, så där började det väl lite så här, okej, det känns inte jättebra liksom. Nej. Och sen bara fortsatte det. Vi bytte tränare, ena tränaren, men du ska få chansen, nästa, nej du ska inte. Jag tror jag hade 7 tränare och 4 sportchefer under de, vad blev det, totalt 4 åren liksom. Så det var ju kaos i klubben också. Och det, men samtidigt, jag kanske inte var redo. Jag kanske inte var det. Alltså, det är svårt att veta liksom, om man ska ångra valet. Eller, samtidigt lärde man sig sjukt mycket också. Innan det hade varit sjukt naiv så här, och tror alltid att det är klart att alla vill ens bästa. Jag vill allas bästa. Alltså, men så funkar det inte. Liksom. Du är ju bara en, liksom, om vi har investerat i dig, du kan inte prestera bort. Alltså, nej, precis. Så är det. Så vem känner mest? Vem, men hur tidigt under de här, liksom, under den här perioden, hur tidigt börjar tankarna gå att du måste ta dig någon annanstans? För jag menar, du säger ändå att det är 2 år. Mm. Det är rätt lång tid. Om man tittar på dagens spelare, så har du inte spelare haft 2 års tålamod. Nej. Och inte få spela, inte liksom må bra. Alltså, nej, men sen vi bara... Vad sa du? Nu får du lyssna sen för att höra det. Ja, men jag tänker, alltså, tankarna, det går ju ganska snabbt till att liksom, fan, det här har jag ingen framtid liksom. Nej, alltså, men samtidigt var jag ju i den, alltså jag var ju inte fysiskt heller där. Alltså det var så mycket som hände, alltså med nyckelbenet visste inga jätte, 2-3 månader och samma höften 3 månader kanske, så är du tillbaks. Men det är ändå lång tid. Ja, det är absolut. En säsong är ju det jättelång tid. Alltså. Och sen var det ju, som jag sa, det där alltså, när svärmor gick bort också. Alltså, det var så mycket grejer som hände. Liksom. Det var med bara... Alltså, fokus är inte där. Alltså, det är på familjen. Att vi ska vara bra, att jag ska bli frisk. Och, ja, i slutändan också. Jag satt på ett bra kontrakt. Så vem fan vill ha mig nu? Liksom? Alltså, då får jag sitta kvar och göra min rehab och försöka bli frisk igen för att kunna... ta nästa steg sen, om det är upp eller ner, förmodligen ner. Och det slutade med efter de 2 åren att när jag var hemma på semestern så hade sportchefen Frank Arnesen, var han då, hade i Pauk eller? Nej, han var inte där då. Nej, men det var ju också min agents, en av mina agents bästa kompisar liksom. Då går han ut i media och säger, ja, men Marcus behöver inte komma tillbaka, han ska lämna. Och då hade jag 1 år kvar på kontraktet. Och så vad fan händer nu, är det liksom nästa nivå här, alltså det har de aldrig varit med om, bara läst om typ. Och då, ja, jag var 1 år kvar, jag åker ner och så, ja, var det försäsong och så, ja, men du ska träna själv på akademins träningsanläggning, det här är fysion, är din tränare. Så det var, ja, då utgick vi därifrån, fick åka över hela stan för att träna en timme med fysion.
Och då är det klart att där börjar vi jobba på någonting nytt liksom. Och då kommer Panathinaikos. Då var jag också nyopererad. Jag har opererat höften. Men var det snack lite om Blåvitt också då, kommer jag ihåg? Var det inte lite så här att ska han komma hem? Jo, men det var väl inget. Alltså just där och då var inte det. Ja, du pratade om det. Jo, men det är klart. Alltså den tanken fanns väl alltid med någonstans egentligen. Om man skulle, när man skulle byta klubb liksom. Men det var inte riktigt. Alltså jag kommer ihåg just där och då pratade jag frugan liksom att vi drar någonstans där vi i alla fall kommer må bra utanför fotbollen liksom. Mm. Och då kom ju Panathinaikos som ja. Och det är inte perfekta. Det Panathinaikos du spelar i Vers som hämtar in mackan, utan det här är ju det är la första ekonomiska när de konkar, va, som de tar in dig och Emir och några. Ja, de konkar väl all, de åkte ju aldrig ur eller nej, men så att de var helt bankrutt. Ja, de hade ju bytt liksom. Ägare. Ja, de bytte ju så här var ju, det var ju, nu vet jag inte vilket år du gick dit exakt. 12 13? Nej, 13. Ja. Så 2012 kom ju den presidenten som Alafosos. Ja, som tog in dig. Och det var ju då det hade börjat liksom, alltså deras... Ombyggnationen eller? Ombyggnationen, ja, det var ju med allting. Den gamla presidenten drog ju för att fansen gick emot han. Det här är vad jag har hört nu då, att fansen gick emot han att han inte mutade domare typ. Alltså, för att Olympia, de menar på att Olympiakos gjorde det. Sen vad som är sant är det och inte vet att det, men det vet ju visst. Nej, det vet jag inte alls, men nej, det var ju inte det Panathinaikos jag kom till. Däremot så var det nog ett, för det är fortfarande så här, det spelar ingen roll. Det är samma, det Blåvitt någon kommer till idag är inte samma Blåvitt som någon kom till 1994. Men det är fortfarande en stor klubb. Och där är det ju liksom, det är en jätteklubb liksom. Du kan prata om Pauk och sådär, men det här är ju på riktigt en jättestor klubb som du kommer till. Nej, när jag kommer dit, då är det fortfarande några spelare som var kvar sedan din tid där, liksom, som var satt av sina kontrakt. Och, så det var ju verkligen så här ombyggnation. De skulle ju bara bort, liksom. De fick ju, jag tror inte, ja, några tränare med laget, annars fick de träna på sidan, liksom. Så det var ju ett helt nytt lag. Några juniorer som hade kommit upp, men annars så var det bara så här helt nya spelare. Det var väl vår vän Seca bara som var kvar typ, ja. Ish, som ja. Höll bra nivå. Ja, så. Köpenhamn. Köpenhamn Seca, och så Quincy, man var ju bra. Ja, men han var med lite grann, men annars så var alla skulle bort liksom, och så helt nytt. Vi vann ju, det var ju då vi vann cupen första året. Och sen, ja. För mig personligen gick det bra och klubben också var ju på väg. Vi vann ju aldrig, vi var aldrig nära att vinna ligan egentligen. Men ja, för min del och alltså så här, så var det ett supersteg liksom. Jag gick ju ner mycket i lön och fick starta om på ett helt nytt sätt. Liksom. Jag skulle säga det, där känner du väl bara alltså ingenting kontra vad du har gjort innan. Så det var ju verkligen en sån att kickstarta karriären. Ja, men sen som sagt då vann vi cupen första året och då blev det ändå så här, ja, men då ska man ju satsa igen liksom. Så då jag förnyar väl 2 gånger på 4 år där. Liksom. Blir de sugna grekerna? Ja, 73 mål på 115 matcher, då får man nytt kontrakt. Det är fan bra papper. Men du, vi måste ju stanna där ändå när du ändå nämnde det där med Olympiakos och domare och det här. Alltså det går ju, det är ju så mycket rykten och man hör ju, vissa länder har ju mer sånt snack runt sig än andra. Men märkte du liksom, spelade du matcher där du verkligen märkte att det här är ju någonting fuffens liksom? Alltså just under match, alltså jag menar med all respekt, så vissa domare eller de flesta domare blir man ju ifrågasätter man ju ganska kraftigt ändå liksom, oavsett nivå. Men det är klart, alltså nej, det var mer att man hörde liksom. Alltså spelare som har varit i mindre klubbar och liksom bara presidenten kommer in och säger ni får inte vinna liksom. Det, ni ska, ja. Nej, men aldrig första hands liksom så här att du kände nej, inte fan, så. Den här matchen är riggad liksom. Så. Alltså, så här, jag kan ta ett exempel, jag tror det var mitt sista år ändå, näst sista. Vi har, det var ju slutspel i den ligan. Ettan var ju klar. Sen 2:an till 6:an skulle spela slutspel. Och då stod jag på ett visst antal varningar. Jag skulle bli avstängd mot Pauk om jag får gult kort. Och efter 5 minuter kom ett inlägg så ska jag axla bollen. Alltså det är verkligen, bollen kommer på bröstet liksom. Gult kort. Avstängd. Så då gick jag ut till tränaren direkt och bara bytte ut, men jag kommer inte spela. Alltså tappade det totalt liksom. Så det var väl en grej liksom, som, och det var ju efteråt också. De ville ju lämna in protest liksom, bara, det här är ju så obvious
Alltså, han sa till mig innan också, han bara, gör ingenting, du kommer få gult kort, du kommer vara stängd liksom. Men nej, en sån grej då, helt. Ja. Så ja, som sagt, om domaren bara tycker att det var hans eller vad det nu var, men det är fortfarande liksom inget så här. Alltså det var ju öppet spel, jag ska axla bollen liksom. Så hjälper det inte att någon har sagt till innan matchen också, bara, du gör ingenting för du kommer få gult kort, då blir det ju extra, då blir allting påspett liksom. Och sen, ja. Nej, så det var väl såna alltså, små grejer så här, som man kände var fan. Trivdes så sjukt bra, både i klubben och stan, och du vet ju, livet där är ju för familjen och allting var perfekt. Men efter varje säsong blev man så, nej, alltså, vi kommer aldrig kunna vinna, alltså det är omöjligt. Mm. Så då, till slut så gick det. Men där är du verkligen stor legend, alltså det ska man ju ha med sig. Där är du ju Marcus på gatan. Ja, men det får man fan göra. Det är otroliga papper du visar upp i Panathinaikos, och som sagt, gör man 3 mål i en cupfinal i ett land där cupen betyder någonting, så ja, nej, det är fan imponerande. Det var fantastiskt. Det var det. Men du tänker då alltså att du ska flytta, nu jävlar, här kommer jag aldrig vinna någonting, så jag drar till trumvilver, UAE. Ersätter saudiarabiska strajken, om du ersätter Suarez i Groningen så ersätter du här Nasser Al-Shamrani, legenden. Visste du det? Nej, vet du inte ens om. Det står det. Alltså, Mojan var ju där innan, och Rajan Babel. Är det sant? Ja, ja, de var ju där innan mig. De banade väg för dig då. Ja. Vilket år gick du dit? 17. Fan, jag sitter ju på fasen. Eller 16. Jan kom ju till Shanghai och spela. Jag lirade med lite allvar. När var det då? 2015. Ja, då gick han då, och så kom Rajan Babel 15. Var där ett år. Och han... Han sket i det. Så efter han så kom jag. Ja. Tobbe, du skulle ha tagit Asamoah för något år sedan inför VM, om du visste. Han fick inte tag i det. Vi var så bra polare som jag trodde. Jag hade inga större förhoppningar på att han skulle höra av sig. Men jag gjorde ett tappert försök i alla fall. Vi alla blev ghostade någon gång. Okej, men hur var tiden där då? Jag kommer ihåg att jag undrade varför du inte bodde inne i Dubai. För det var ju inte så långt. Nej, vissa spelare gjorde det. Ja, och du satte dig ut i öknen. Ja, det var verkligen ut i öknen. Men det är ju inga avstånd. Det var 1,5 timme till Dubai, 1,5 timme till Abu Dhabi. Ja, det var därför jag menar, varför satte du dig där ute? Nej, men vi var där. Jag och frugan var där och kollade liksom. Och bara, det var verkligen mitt ute i öknen. Vi åkte upp på ett berg för att inte synas, typ till ett hotell och träffa ägarna och sånt. Och när vi vaknade morgonen efter det, vi kom dit på kvällen så var det kolsvart. Och så dagen efter vaknade och kollade ut. Bara, vad är det här? Ja, det var säkert någon sandstorm också. Så man såg bara sand. Ingen stad liksom. Nej, men det var ju alltså så pass bra kontrakt så det liksom var så bara ett år. Vi signade 2 år och så bara 2 år vi kör liksom. Men hur var tiden då? Alltså rent för familj och fotboll? Det var jättebra. Jättebra. Vi bodde i ett compound, så det var 2 ringar med massa villor, pool, gym, alltså paddel, shoppingcenter utanför, jättefina skolor för barna. Träningsanläggningen låg under väg, alltså 1 minuts promenad från där vi bodde. Så allting sånt var superfin arena. Alltså just laget jag gick till också var, jag tror vi hade 11 landslagsmän från UAE då, så kanske inte säger jättemycket, men de var ju helt okej okay, liksom. Och vunnit varit i Champions League, asiatiska Champions League final två av de senaste 4 åren. Så det var ju ett bra lag liksom. Så när jag kom dit också tror jag vi spelade, min första match var dels eller kvartsfinal i Champions League. Ja, så första året vann vi dubben, spelade Champions League. Skick ut River Plate va? Ja, det var ju i klubblags-VM. Ja, det var ju mitt andra år. Cool. Ja. Men där har du också lite kvalitetsmarkör kring laget ju. Jo, alltså, fast samtidigt så fick vi, vi var ju host för den kuppen eller turneringen. Och då fick vi kvala in mot... jag vet inte ens vad man säger, Oceaniens något lag från Nya Zeeland, bara amatörer, och där ligger vi under med 3-0 i första halvlek. Men skit i det nu, ni slår ut dem på play. Nej, så vi slår ut dem på straffar. Ja, och sen möter vi, om det är afrikanska Champions League mästaren, vilket kan det ha varit då? Kaiser Chiefs kan det. Nej,
Det är ju de här samma läckel och så här. Det är Egypten. Alla de här har ju sjuka lag. Alla finns också i Egypten. Ja, exakt. Ja, det var något, men ändå ett bra lag. Och sen River Plate också i semin. Och så torskar vi mot Real med 4-1 i finalen. Men du har ändå spelat final i klubblags-VM. Ja, det är ju fan inte alla som de första matcherna, de första matcherna var ett, då satt jag på bänken, jag var sjuk, jag hade halsfluss eller någonting. Så då kom jag in de matcherna och sen finalen startade, men där var vi inte, vi hade inte en chans. Har någon annan svensk fotbollsspelare spelat klubblags-VMs final? Vet du? Chippen typ kan jag tänka mig kanske har varit Henke Larsson kanske när man var på Barcelona, ja, kanske. Alltså det är väl något sånt där, ja, som skulle kunna. Nej, det är fan. Det, men det är mycket det, man inte vet. Alltså, det är ett sånt vakuum. Vi vet ju för som har varit vid sidan av. Mm. När man tänker på det, har aldrig rapporterats om det. Nej, men det är väl ingen jätteturnering så heller. Men ändå, ja, River Plate hade ju, de fyllde ju våran arena. Liksom. Det var ju hur mycket folk som är fans som helst därifrån. Liksom. Så det var ju en stor, rolig match. Men jag tror just klubblags-VM är ju kanske inte så stort i Europa. Men jag tror att i Sydamerika är ju det. Mm. Alltså det blir ju deras sätt att visa att Sydamerika är bättre än Europa på något sätt. Så jag tror att den matchen är, eller just den turneringen, och den går de till final av sydamerikanska lagen, så tror jag det är jobbigt att gå mot alla. Ja, men de går dit för att spela final. De går, ja, alltså, jag tror de går direkt in i semi, precis som Real gör. Liksom. Vad fan också som spelar, det är ju coolt om det. Alltså med River Plate liksom. Ja, alltså, nej, det är ju fan coolt att spela mot. Ja, det är alltså, ju, det är ju några lag borta i Sydamerika som är liksom, som hade kunnat vara på en bucket list, och River Plate är ju definitivt högt upp där liksom. Det är ju de och Boca och några från Brasilien som är som är liksom. Ja, Alain, varför drar du därifrån? Varför känner du att kontraktet slutar eller men ofta går alltså typ alla utlänningar skriver 2-årskontrakt. Ja, och där är det klart. Ja. Alltså det hade säkert gått att hålla sig kvar där också, men du är 35 på 41. Kan du tänka mig att de borde vilja. Ja, men sista året var inte, det var ju efter VM där, då den hösten där var, du skulle bort. Vi hade ny tränare också, han, ja, jag vet inte. Han vill ha lite info hur det funkar. Han har aldrig varit i ett arabland liksom, så jag förklarar för han som förra tränaren vi hade, kroat, han fattar ju det där liksom, att du kan inte lägga nivån här liksom. Du kan inte pressa dem till max. De kommer med en te till träning liksom, och kör långbyxor, långärmat när det är 40 grader liksom. Så vi börjar ju varje träning med att jogga 30 minuter och stretcha och köra lite yoga, och sen kunde vi komma igång när de hade fått tjata av sig liksom. Och men vi hade några riktigt fina spelare som var, alltså de var jätteduktiga, och men de hade aldrig klarat det i något annat land. Men du nämnde snabbt i förbifarten bara, men vi får stanna där vid VM i Ryssland 2018, ja, stämmer 18, det? Ja. Starta 5 matcher, gör 0 mål. Få äta extremt mycket skit. Ja, men det började väl inför VM också. Med, det var framförallt med han Axén, ja, precis. Det började ju innan där också. Ja. Alltså så här. Och det, ja, men det blir ju ofta så när någon börjar och ska liksom nästan gå in efter matcher och kolla här, kolla vad han gör, kolla. Alltså du vet, då blir det en sån här grej nästan, inte för att jag har sett all liksom. Det kändes som att det blev lite för mycket fokus, och sen min känsla alltså, från min landslagskarriär kanske, okej, okay, alltså det blev ju stora grejer, EM senast också mot Spanien där. Du vet ju själv, man gör ju mål på sådana lägen 99-100. Ja. Och det var den gången man missade liksom. Och det är ju att det händer i en första match i ett EM-slutspel är ju såklart det värsta som kan hända. Samma Sydkorea första matchen i VM, skjuter rakt på målvakten liksom. Ja. Får man en felträff där så går den ju in liksom. Ja, jag får den perfekt på bredsidan och målvakten kastar sig och får den rakt på sig. Och det, så det är såna, det är klart att man grämer sig och hade liksom velat, men i slutändan kanske det är en handfull mål som man hade kanske gjort i normal utdelning. Och det är klart att vissa lägen blev ju liksom, då blev det nästan att varje aktion man gjorde som inte var liksom 100%, det var, ja, det är inte bra nog liksom. Men det är ju många, känns det som. Det är ju många som inte grejar den kritiken, menar jag också. Du har ändå fått äta en del under din karriär, vilket är som jag har sagt hela tiden, och vi kommer till det här i slutet också, det sista till i Blåvitt. Det är ju att du får mycket kritik som är jävligt obefogad.
det har ju att göra med att folk har höga förväntningar på det. Jo, ja, absolut. Hur har du lyckats att ruska av det? Ibland har du inte klarat det uppenbarligen typ i PS och du har haft lite tuffare, men sen har du ändå kommit tillbaka hela tiden. Jo, men samtidigt, om du vänder, jag är i alla fall sån som person, liksom, alltså, gå till mig själv och bara, vad var bra, vad var dåligt. Alltså, är det bra så är det aldrig så här bra, är det dåligt är det aldrig så här dåligt. Liksom. Och sen är det klart att vissa aktioner är det så bara, jag ska göra det bättre. Upp med handen, det är inget. Liksom, man behöver inte hålla på och försöka skydda sig själv. Liksom. Det är, man vet själv när det var bra eller dåligt. Samtidigt, alltså, facit är väl, eller facit, men alltså, det som betyder någonting är ju om du spelar. Alltså, om tränaren spelar dig, då är det väl bra nog. Han som ser dig varje dag, han som vet vad du betyder för laget, vad du gör på plan. Alltså, det är väl där det handlar om egentligen. Sen att folk har åsikter, det kan ju bli så här. Liksom. Du kan starta en storm mot någon nu om du vill liksom. Och den kan man ju inte bry sig om liksom, även om det kan vara tufft. Men tycker du som forward att det blev för mycket fokus på att du inte gjorde mål kontra hur prestationerna var? För att, jag menar, jag vet ju själv som forward att du ska göra mål. Alltså det är ju det som är huvud liksom, det är ju det som är huvuduppgiften för en forward. Men så som ni spelade med under Jan Andersson och med det laget, så blir det liksom, så länge man vinner så spelar det inte så stor roll, kändes som. Kände du någonting åt det hållet själv? Att fan, jag gör ändå det jag ska. Sen är det klart att man vill göra mer mål på det sättet liksom. Jo, men så är det som du säger, som du sa här innan om den matchen du kollade PSV. Jag hade, alltså, du kan vara skit som forward. Alltså inte ha ett rätt nästan och göra ett eller två mål, så är det ju kingen liksom. Samtidigt som, alltså, och det tror jag man växte mycket mer. När man var yngre tänkte jag framförallt så, vad fan, gjorde inte mål? Eller jag kunde göra tre mål och så missa en chans och bara, vad fan, alltså jag blev knäckt nästan. Och det är väl någonting man lärt sig under vägen att, vad fan, det är ju mycket mer än bara det liksom. Vinner vi matchen och jag kan vara med och bidra med annat, så får man ju bygga på det också. Det är väl också lite psykologi att man försöker vända saker liksom, att ja, försöka ta med de bra aktionerna och där man bidrar med liksom. Och som jag sa, alltså, du kan ju världens avslut och målvakten ligger där och limmar den. Alltså, vad mer skulle jag? Visst, det var ett bra avslut, men det var fortfarande inte mål. Liksom. Så är det ju som anfallare. Du vet själv, ibland har du fått skott på dig liksom, och den går in och du är hjälten. Liksom. Mm. Jag vet inte, anledningen till att jag frågar egentligen är för att jag tänker att du, alltså många gånger när man pratar om att vissa spelare, det behöver egentligen inte vara en forward, det kan ju vara vad som helst, men man pratar ofta om att ja, men han har inte någon riktigt bra match. Men då handlar det ju om att göra andra saker bra, precis som du säger. Då får du alltså, det här är klassiskt då, men kämpa då. Löp, jobba, vinn dueller och gör hela den grejen. Och det tycker jag ju alltid att du gjorde. Framförallt i landslaget, de matcherna när man då gnällde på att det inte blev mål, så tycker man såg att du försökte alltid, då la du till det andra. Alltså, men var det medveten grej när du liksom kände att du inte riktigt hade flytet? Att du jobbade extra hårt med de andra grejerna? Nej, det tycker jag inte. För jag tycker ändå i så fall, om man vänder på det, så är det mer att då tar du inte till chanser. Alltså, förstår vad jag menar? Som anfallare någonstans också, lite psykologi om du vänder på det, att ja, men jag är i alla fall där. Jag ska ta mig till chanser. Ofta kan det bli så att man nästan gömmer sig och tycker att ja, jag var ju där. Fast kolla här, du tog inte det löpet 100%. Eller det, alltså, det kan bli det, så var det när man var yngre. Nästan att, som du säger, ja, men man kanske tror att man gör saker rätt. Men man är inte riktigt där liksom, och lägger fokus på andra saker. Ja, men jag gjorde jobbet. Ja. Fast som jag sa, som under VM där, ska jag ju få in någon boll liksom, med de chanserna jag var med och skapade tillsammans med laget. Men någonstans så var det ju, om jag ser till mig själv egoistiskt, alltså jag tog ju de löpen och tog mig till de chanserna. Så i ett annat läge hade jag inte haft den tron, eller liksom, då hade jag gömt mig, då hade jag inte fått de chanserna heller. Liksom. Så där tror jag man kan vända på det lite fram och tillbaks. Men jag har aldrig varit sån att, vad fan, jag kan inte göra mål, eller jag ska ta mig till lägena liksom, och då vet man till slut att bollen går in. Och det kanske är därför, som du säger Pontus, att det vänder till slut. Till slut så går de in liksom. Och landslagskarriären i stort då, hur känner du så här efterhand? Du var ju given där många matcher, och det är för att Janne som älskade dig i en tidig fas. Nej, ja, men så var det ju när Janne kom in, så var det ju, alltså, VM-kvalet var 16 där efter EM. Då spelade jag väl
alla matcher i stort sett. Sen kände man väl inför EM 21 där, och det var ju slutet av min karriär också. Isak och Dejan när de här kom upp och hade gjort det bra. Jag hade förlängt ett år i Krasnodar för att vara på den högsta möjliga nivån inför EM där. Men jag kände inför där också att det är inte helt hundra. Det var ju då jag fick ryggproblemen också. Ja. Så jag missade ju några månader inför EM där. Men var det därför du drog till Krasnodar, eller för att känna att jag vill behålla, jag kan inte ruttna här borta i öknen? Ja, jag skrev ju ett årskontrakt med Krasnodar, och det var ju 19-20 och EM skulle ju varit 20, men det blev förflyttat. Så då förlängde jag ett år i Krasnodar. Så det har väl också pratat om innan, att tanken var ju ett år i Krasnodar, spela EM och sen komma hem. Men så blev ju allt framflyttat. Just det. Och Ari drog korsbandet eller någonting. Alltså. Ari drog korsbandet, ja. Så då blev det ju... Hur var livet där då? När man pratar med Granen, då var det ju, det var ju liksom Rysslands Barcelona. Ja. Jag har ju varit där och det är ju, det är ju inget ställe jag skulle vilja bo på, om man säger så. Nej, nu bodde du i Moskva, så det har väl sina för- och nackdelar. Men alltså just alltså så här, klimatet och allting, toppen. Och det kan man inte tro om Ryssland kanske, men det var ju sydvästra, nära Svarta havet. Nära, vet inte, ett, två timmar. Vi var aldrig där. Men... Stenkast. Ja, ett stenkast. Nej, men själva stan var väl helt okej. Okay. Alltså, åkte jag från lägenheten till träningen eller matcharenan. Liksom. Och just faciliteter för att spela fotboll är ju topp i Europa. Liksom. Ja, det var väl det. Det är väl snacket att det är bland alltså, topp fem bästa träningsfaciliteter och arena. Ja, då är det den gamla träningsanläggningen. Nu byggde de en ny som ska vara klar, som är helt... Alltså, det är som ett jävla skepp liksom. De har byggt ut precis bredvid, så nu ska de väl ha hela, de har startat damlag och ska ta dit hela sin, eller inte hela. Det är en rysk Ica-handlare typ, va? Ja, Magnit eller vad heter det. Ja, vad kan man jämföra? Ja, inte Ica direkt, men något sånt. Så han lägger ju väldigt mycket pengar i klubben. Och ja, de har gjort det. Nu har de väl chansen att vinna ligan i år. Får se hur det slutar, men de leder ligan. Den ligan är hyfsat. Ja, så då får jag spela dem. De spelar, men det är ju utländska spelare kvar som signar nu också. Liksom. Ja, det är sydamerikanerna. Ja, det är precis. Det är inte många svenskar kvar, det finns väl inga, va? I hockey vet jag, det finns ett gäng. Ja, men det är inga skandinaver kvar, tror jag. Nej, det är de inte. Han Norman var väl där. Norman, just det, i Rostov. Ja, han gick ju till Dynamo, tror jag. Norman, ja, just det, som blev avstängd för, eller i landslaget. Men jag har en annan fråga angående landslaget. Nu idag när du ser landslaget då, med den kritiken du fick och det här, då, det här är vad jag tycker nu, men då är det ju, på den tiden när du spelade så var det spelarna som fick kritik. Efter ungefär, alltså, när ni alla la av Lustig, du... Seb Larsson och de här, så vände ju kritiken till att nu är det Jannes tur att få kritik typ, och så är ju egentligen spelarna idag ju mindre mål än vad du gjorde, sämre resultat än när du spelade. Så hur kan du se på det idag liksom, när, kan du störa dig på det? Nej, alltså störa mig, men jag tycker det är mer så här, om man ska gå stort på det, alltså så här, dagens fotbollsspelare som kommer upp, det ska ju vara, det hör man snacket också i intervjuer, när det ska vara en ny tränare, ja men det här, nästa tränare måste fånga den här generationen liksom. Och det känns som att dagens spelare, alltså kontra oss, det kändes som att nu kanske inte du kunde spela vänsterback då, men nej. Nej, men att vi var mer, alltså förstå, mer fotbollsutbildad, vi kunde ABC liksom. Nu känns det som att du nästan är uppväxt och stöpt i en form, du ska vara nytter, du ska kunna det här. Du ska vara en nia, du ska kunna det här. Medan kanske vi hade mer en grund i allting vi gjorde. Liksom att, ja, men du anfaller, men du ska fortfarande veta hur man pressar eller styr eller försvarar. Liksom, precis som en mittback. Ja, prio ett är absolut att försvara målet. Då, men du kan också spela en boll. Nu ska det vara mittbackar som... Ja, men jag ska vara fin med bollen. Ja, fast fortfarande så ska du ju försvara mål är ju prio ett. Liksom. Mm. Det tycker jag någonstans har blivit överlag så här att... Alla ska ha sina roller. Det här ska vara din X-factor och det är liksom
gör du den så är det... Ja, det. Och sen vill ju alla, så det du är inne på lite, det här med snacket utåt, liksom att alla vill kunna spela sin fotboll. Mm. Alltså 11 gubbar vill spela sin fotboll. Så kommer ni alla att bli, för den som får den tränaren får ju... Mm. Ja, det är ju Pep Guardiola upphöjt i... ja, men alltså, men det menar jag bara liksom så här, jag kan ju... Nu spelar inte jag landslag, men jag kan ju bara som polare till dig störa mig som fan på det där liksom, att jag fattar att Janne har varit där många år och liksom han kanske går ur tiden och allt det här liksom, men att spelarna idag i landslaget kommer undan kritiken jättemycket, för de är ju fan, vad är de i Nations League 100 och åker ur, alltså det är hon tusen, jag inte trodde det är hon att du på landslaget han. Rida ut till Jannes försvar. Nej, det gör jag, för jag tycker väl också så här någonstans att de behöver ha en ny förbundskapten. Det är inte det jag säger, men jag menar med bara att kritiken ni fick då, och det var inte bara du, alltså och andra spelare också, kontra den kritiken, icke-kritiken de får idag, spelarna. För det är ju ingen kritik alls. Det är fortfarande, ja men de borde vara bra i landslag. Mm. De borde vara, men de är inte. Nej, jag vet inte. Alltså, det kanske är lite som du säger. Det kan, men nej, det är inte så att jag... Men inte det här också sen när Isak blir 30. Ja. Och så kommer det en ny kille. Då kommer Isak vara hackkyckling och så ska den nya in och så får han ett par år på sig. Och sen så, det är ju liksom så, fotbollen funkar ju så. Ja, men man hade också... Och så märker man, fan det var inte så mycket bättre. Nej, än och man hade ju också varit mer, kanske förstått det mer då, om de som kommer efter är bättre. Gör det bättre, men de gör ju det sämre. Och ja, det är det jag menar lite. Jag fattar att allt går i tiden. Och sen är det ju klubblagsnivå, får du inte glömma det. Alltså det är väl lite mer det man är. Varför gör han inte, om vi bara tar Isak då. Mm. Varför öser inte han i mål som han gör i Newcastle? Nej, så, det är ju inte, där tycker jag att det inte bara är hans fel. Nej, där, så, nej. Men jag fattar vad ni säger. Men kritiken, så här, det är ju inte bara Mackans fel hela tiden. Alltså, nej, du vet, det är det. De har ju fått obefogat. De har fått obefogat kritik. Så... Det här var kanske ett sidospår, jag vet inte, men jag bara... Det var ett sidospår. Ja, det var ett sidospår. Men det var en bra fråga. Ja, men så här, den har jag ju funderat lite på. Så. Ja, nej, men det är inte så att man sitter och alltså, tänker på att jag fick kritik och varför får inte de kritik? Alltså nej. Så här... Nej, inte... Jag gillar Isak, jag tycker han är grym. Liksom. Sen vill man ju alltså, att de ska få uppleva slutspel, att Sverige, att vi ska få se Sverige i slutspel. Liksom. Det är mer kul. Där man fan... Mm, det har varit kul. Tycker och vill att vi ska få göra liksom. Mm. Men kan du känna så här, ha, där ser ni, det var inte så jävla lätt. Ja, inte. Du ställde på en bett om jag gjorde så. Ja, det var typ. Nu håller jag med. Nej, jag skojar. Det var exakt. Nej, men så kan det absolut vara att så här, ja, det är inte så jävla enkelt. Nej. Isak är grym med Premier League, Kulusevski också, men som vi sa innan, det är ett lag liksom. Mm. Alltså, och sen ska man lägga det på, är det en taktik som inte är rätt eller någonstans, så tycker man ju att fan, de tillsammans ska kunna slå Georgien borta. Om alltså, de nu är i så en bra. Så pass viktig match. Ja, kanske. Men ja, det är inte så att man sitter och stör sig. Liksom. Som jag sa, jag vill ju att de... Alltså, jag vill kolla på EM och VM när Sverige med. Det tror jag alla vill. Du vill att Sverige tar sig vidare med 1-0 på ett självmål. Och ja, exakt. Exakt. Nej. Hoppas vi vinner med att spela svin då. Nej, så är det också. Innan vi går in på din hemvändning då, så tänkte jag bara att vi ska nämna det med våran insamling till barnsjukhuset. Man får gärna vara med, det finns swishnummer, det finns insamlingar på hemsidor och det finns företagen kan vara med. Alla kan vara med och bidra pyttelite om man nu vill göra det. Det hade varit jättesnett och det gör jättestor skillnad. Den börjar ju lida mot sitt slut, det är bara ett par dagar kvar till jul och då slutar den ju. Då ska vi till slut räkna upp hur mycket deg vi har dragit in. Sen kan man ju givetvis skänka pengar till insamlingsstiftelsen även efter jul. Så att, det kan man. Det har du helt rätt i, Tobbe. Det glömde jag. Men då är man lite jäsig och så tar det några dagar innan man gör det. Ja. Vi vill att vi drar in pengar innan jul. Det var det som var tanken. Ja. Sen vänder du hem. Och här behöver vi prata lite. Och du är ju första 1,5 år i Allsvenskans överlägset bästa spelare i mina ögon. Du öser in mål hela tiden och är inte bara bra på att göra mål, utan du bär hela laget på axlarna egentligen. Hur kändes det här nu när du äntligen kom hem och vad gjorde att du vände hem liksom? Alltså, och hur kände du där när du hade ont i ryggen redan och allt det där?
Nej, men det, alltså, som jag sa, vi var inne på det innan. 2020 var väl egentligen målet och tanken att man skulle komma hem efter igen. Och nu blev det lite så. Och det är precis samma som alltså, vad hade hänt om man hade kommit hem då. För det, mina ryggproblem, mina grova ryggproblem startade ju då vintern, våren 2021. Vad är det? Alltså så här ryggproblem, det är, rätt, så här, det är inte skuldran liksom. Nej, det är ju ländryggen. Skojar eller? Har ni haft ont i skuldran? Alltså, ja. Har ni haft ont i den? Ont blod. Nej, det är samma sak att jämföra. För nu handlar det om dig, kör. L2 eller? Är det L2 som strular? Nej. Är det inte så? L2, L3? L5 tror jag. L5? Ja, jag vet. L5 är ländryggen, ländryggen. Så det är... I början var det mer lokalt. Alltså då, det var ju också helt... När problemen började, det var ju som alltså ett ryggskott, om man säger. Liksom. Det slutade den, eller? Ja, men det blev ju en vecka in på klubben på träningsanläggningen. Och det var ju en kiropraktor som skulle knäcka mig varje dag. Alltså jag låg och grät. Alltså det gjorde sånt. Bara, det går inte. Alltså det liksom, han bara, jo, det går. En 100 kilos ryss liksom skulle stå där. Och så jag i efterhand så här kan ju bli bara, fan, gjorde det saken värre liksom, för det var... Det slutade i alla fall med att jag fick åka till Tyskland, till Bayern Münchens läkare och sätta sprutor. Och en massa röntgen och se vad det egentligen var liksom. Och sen tog det väl någon månad där på våren innan jag var tillbaks. Eller en månad eller vad det var. Och då funkade det okej liksom. Men man kände ju av det, alltså när det var mycket belastning eller någonting kanske låg lite fel. Det blev så här tryck på nerver och det går ju ner i benen, alltså ner, ända ner i foten och slutar det med liksom. Så det blev man, ja. De värsta perioderna under den här tiden var ju man kunde gå till toaletten typ, sen var man tvungen att lägga sig ner. Men det blev, efter det blev ju kontinuerligt med sprutor och tabletter. Alltså sprutor, vad var det? Varannan, var tredje månad kanske. Inne på kalenderska. Ja, för sen, hur gör man alltså, när du känner det här, känner du någon så här, jag lägger ner skit? Ja, jag så var det ju framförallt efter förra säsongen. Jag och Kalle Persson, framförallt våran fysio, som, det är han som har haft kontakten med sjukhuset. Så då var det verkligen så här, ska vi göra en operation eller inte? Och ja, prata med läkaren liksom, ja, men förhoppningen och liksom är ju att du ska kunna komma tillbaks. Men det var det så, hur lång rehab är det någon som har kommit tillbaks efter en sån operation? Och det kunde jag inte få något riktigt svar på liksom. Ändå så var det förra vintern att, ja, det var nära att jag gjorde en operation. Till slut så blev det, nej, vi lägger upp det för säsongen. Du gör ingenting, alltså ute på plan, bara cykel, gym, alltså simma, alltså enkla grejer utan belastning liksom. Och sen så kör vi så länge det går. Det var ju det som var liksom... Det här gör jag mig förbannad. Det är ju, visst, Blåvitt, vi vet ju det här. Sulle skrev 16. Ja, det har vi varit inne på förut. Nej, men så sett så är det klart. Jag var öppen med från Krasnodar-tiden liksom, att okej, min rygg, det hände någonting liksom. Och då hade jag precis signat, så det var inte så mycket man kunde göra där liksom. Nej, de har ju kämpat på. Lars är ju med i landslaget också, så det är han inget. Han jublade ju inte när du kom till Blåvitt. Han tänkte att han skulle vara hemma lite mer. Ja, precis. Nej, så sett så tror jag inte jag har belastat dem så mycket, förutom tid att konsulta med läkare och sånt liksom. Men annars har det ändå funkat okej liksom. Och, ja, det var framförallt förra vintern där det var, då var det mycket tankar, alltså möten, om man skulle operera eller inte. Men vi gjorde planen att, min plan var... Men tanken med operationen då, var det att du också skulle kunna spela det här året som var nu då? Efter ett tag utgår från rehab och sånt där? Ja, jo, det, alltså, det fanns ju en förhoppning. Men då var det också när man skulle göra den. Skulle man göra den kanske i september, oktober? Och då är det också kontra hur vi ligger i ligan. Har vi, alltså är vi... Behöver man spela eller kan man vaska några matcher för att tjäna någon månad i rehaben? Men jag vet, alltså min känsla var att... Vi gick ju för 9:e platsen där 2022. Ja, exakt. Så. Nej.
Ja, men, det är ju inte så här, nu när man hör det prata, man kan säga, vad fan gjorde de inte det? Ja, nej, ja, nej, men det var ju min, det var ju mitt beslut i slutändan. Du ville gå för nedre. Men vad fick du för, vad fick du för liksom, om man säger då, vad fick du för odds på att du skulle komma tillbaka? Nej, det var ju det. Jag har ju inte hört någon som har gjort den operationen som har kommit tillbaka. Jag vet det var liksom handbollstjejer som opererade, men de har ju slutat. Ja. Så, och även en kompis då, så nu ska man inte jämföra, det är alla skador inte exakt likadana. Så det går inte att jämföra, men jag var för orolig för att göra den liksom. Och då tänkte jag att om jag gör den så kommer det förmodligen vara slutet. Och då sa vi bara, vi kör alltså lugn rev, nu får ni klippa bort det. Försäsong. Ja, lugn försäsong. Så det blir det är ju den tiden liksom, ja. Försäsong. Ja, det var ju 3 månader ungefär som var tanken. Jag skulle inte vara med i Svenska Cupen. Tills det brann så att säga. Ja, men nu, nej, men så. Så här, nu med facit, i hand eller på hand, vad man säger. Det är vad du vill. I hand. Facit, ja. Så är det ju så här, det här har man ju märkt när man har lagt av. Det här kommer du märka sen, tror jag, om du inte redan har märkt det. Så är det ju för varje försäsong, för varje vila man får ju äldre du blir, för varje försäsong som du någonstans missar träning och så här. Du tappar ganska fort. Vi har pratat om detta, vet jag. Men var det med Anders Svensson hade haft uppe det också? Liksom. Ja, att det tänkte du på där och då, för det tänkte jag själv som spelare. Och du var fortfarande spelare och inne i det, liksom, för det är någonstans... du missar ju, du har inte bara semester i december eller när det var, utan du missar ju också ganska mycket av försäsongen. Att du också spelar då med det, dels har du ont och dels att du förmodligen inte kommer vara i topptrim. Nej, det är klart att man fattar det till en viss grad. Sen vet man inte exakt hur det är, liksom, hur mycket kommer man orka, när kommer man tillbaka ordentligt. Liksom. Så det var ju inte optimalt, det var det. Samtidigt som att jag någonstans där hade en... Alltså jag visste att det kanske inte ska flyga i mars-april. Liksom. Men det trodde ju klubben. Alltså, så här, nu vet inte jag vad de har sagt till dig eller någonting, men det man har... Utifrån sett så är det ju fortfarande Mackan måste göra våra mål. Allt det, annars... men det de visar på, alltså det visar de, det säger de inte, det visar de med sina aktioner, att de inte tar in någon. Ja, det är med. Alltså det, hela grejen och förväntningarna på laget och förväntningarna på Mackan, de är redan höga för att du har varit allsvenskans bästa spelare sen du kom hem liksom. Du öser i mål, men alla vet, och vi ju pratar om det, vi vet ju, han är ju av på mitten. Ja, fast ska han kunna göra det? Och sen fattar jag att i ditt huvud så kommer jag, men om det blir bra så kommer det följa. Jag har varit det själv. Och det, ja, ja, man är ju en spelare om man är inne i bunden. Man är ju lite galen i sitt eget huvud, ja, också. Liksom. Nej, men det sa jag. Alltså, ni vet ju om min situation. Och i min hjärna så ska jag spela. Liksom. Ja. Jag kommer spela. Ja. Men hade man inte trott det så hade man inte ens försökt. Nej, liksom. Precis. Då blir det, precis. Du och måste ha den. Sulles situation var väl egentligen likadan. Alltså, det är klart det fanns förhoppningar där. Att han, har man ett okej upplägg för han, att han kan träna visst antal träningar och sen vara med. Nej, men så är det ju. Och jag menar, då kan du inte ta bort någon helt... sjukskriva, alltså ska du ta in då någon ny nummer ett och ha 3 som kanske kan spela, alltså förstår du? Ja, nej, jag förstår. Alltså, det blir för att skydda klubben också, men absolut. Någonstans där så blir det okej, okay, antingen får man säga, bara, Macka, vi litar inte på dig, vi tror inte på dig, du får sjukskriva dig och så satsar vi på någon annan typ, eller så kör vi med dem vi har och hoppas på att det funkar. Alltså, någonstans där också är det ju som klubb, kan jag tänka mig. Nej, men du har en poäng. Alltså, du har en poäng. Sen med facit på eller i hand då, så blev det ju åt helvete. Ja, men det är ju det som, men absolut, det är bra att du förklarar lite hur deras tankesätt... Ja, utan att, men jag bara, om jag ska tänka hur... Ja, det är nog inte alls fel. Men om man säger så här då, om man säger i efterhand nu då, liksom, jag vet inte hur mycket du vill gå in på. Nej, men vi kan bara prata. Nej, vi behöver inte. Vi har ju pratat om det mycket som helst. Och vi har ju det vi borde prata med Mackan om är nu så här, kanske förväntningarna han hade. Hur har din tid varit sen du vände hem? Alltså i hur... Ja, men jag tänker mer om jag får bara ta en grej innan då, så kan vi sammanfatta sen. För grejen blir ju, oavsett om man vet om det här, så får du ju sjukt mycket kritik även i år. Trots att folk vet att du har ont. Jag menar, vi har ju suttit här och jag kanske som forward mest då. Och tänkt, fan, det måste bli bättre. Det måste bli bättre. Kan du känna att den kritiken blir ju lite orättvis? Alltså, det säger jag med allting som vi har pratat om. Men
Kan du känna att klubben kanske borde ha backat dig lite mer i själva kommunikationen kring hur ont du egentligen hade? Att de skulle typ ish sagt, vet du vad, Mackan är trasig, men han gör det här för vi har ingen annan. Sulle blev inte, han är skadad. Vi vill inte kasta in Linus Karlstrand i den situationen vi är. Så Mackan tar den här för laget. Han är inte helt frisk, så ha med i det när ni tittar på matcherna. Eller blir det bara som en sorts, för jag vet, du kan ju också bli så här, ja, men det är bara en ursäkt för att han ska behöva vara bra liksom. Ja, nej, jag vet, alltså så det har jag faktiskt inte tänkt på riktigt, om jag ska vara ärlig. Samtidigt så är man ju så, både som åskådare och fan, så här, bara, men står du på plan, då skulle du kunna prestera, alltså utan kanske att tänka efter, men vad har hänt, vad han kanske, alltså den har man ju inte med sig när man kollar matcher och sånt. Då är man ju bara, de som står på plan ska ju kunna prestera så som man har förväntningar på dem liksom. Mm. Så om klubben skulle gjort något annorlunda vet jag inte, kanske. Men samtidigt, det blir mer som en ursäkt egentligen. Alltså, jag under perioden när jag var med liksom, i början var det ju ett upplägg. Jag skulle träna några träningar i veckan för att kunna spela match. Och det blev inte jättebra. Samtidigt så vågade inte pressa mig mer, och med facit i hand också, vintern och även under våren där när jag inte var med helt fullt, kanske gjorde så att jag kunde överleva till vad blir Häcken sista matchen. Mm. Kanske, annars kanske jag varit över i april redan liksom, om jag hade pressat mig totalt. Men går det, du var inne på det lite där med att du gick till toaletten och sen fick lägga den ner. Går du att förklara hur jävla illa det var liksom? Alltså... Nej, alltså återigen, allt går ju till en gräns liksom. Jag tror alltså man har en viss tank av adrenalin och det här och mentala, det liksom, jag vet, det är svårt. Alltså jag tror många, jag träffade grannen här om dagen som har också jättegrova ryggproblem, har fått det nu på slutet, och han var ja, så här nära att sälja huset och lägga mig i en etta 2 meter från sjukhuset för att kunna få hjälp typ. Han bara, mentalt liksom, det går inte. Så jag sa att alltså, du måste göra en operation. Nu är det enkelt att säga efteråt för min smärta är borta. Liksom. Men innan det, innan man vet hur en operation kommer bli eller vilken känsla man egentligen ska ha för det. Det blir så mentalt påfrestande till slut. Alltså inte bara det fysiska, alltså det här mentala. Liksom. Det blir ingenting som är kul. Alltså, du är ingen bra pappa, vän, alltså sambo eller man till din fru. Alltså allt blir fokus på att du har ont i stort sett. Så det är svårt att förklara. Alltså det var under den perioden man var ute med barna liksom och kicka boll eller ens såg på deras matcher eller träningar liksom. För, ja, jag hade med mig en stol. Ja, jag har sett dig sitta i den stolen. Ja. Det var ju faktiskt alltså, både gulligt och rätt så deppigt att se dig sitta på en sån. Ja, men det var ju rätt skön också då, i och för sig. Så det blev ju bekvämt med just det här. Alltså, i vardagen och inte kunna alltså, stå och laga, alltså, jag kan inte laga mat, jag kan inte stå. Alltså, då får jag stå på ett ben för att inte belasta. Alltså typ sådana grejer som... Ja... Det blir ju påfrestning här uppe liksom. Till slut, alltså ingenting blir kul, man vill inte göra någonting. Bara vara hemma och sen åka till träningen, försöka komma igång och funkar det okej okay, så är det en bra dag liksom. Annars så, ja. Annars men det är helt, alltså när man hör detta nu har vi vetat om det lite grann, men när man hör detta, det är helt sjukt att du överhuvudtaget går ut och gör 7 mål. Under den perioden du räddar blå. Ja, men jag förklara. Jag vill inte ha någon medlidande för jag står. Nej, men jag tycker det är viktigt. Jag tycker det är viktigt att man får klarspråk i det, för att folk tänker så här, ja men vad fan, han har ändå kunnat spela. Hur fan, ja, nej, det är någonstans varit, liksom. Är det ju alltså, någonstans är det. Men till slut då, som efter Häcken, det var samma där, då hade vi, tror jag, var det landslagsuppehåll eller var det Malmö direkt? Nej, landslagsuppehåll. Ja. Mm. Det var landslagsuppehåll sen. Ja, precis. Men efter Häcken där så var det ju igen att det brast liksom, och då var det ju direkt in, jag tror det var dagen efter, in och ta sprutor, piller, alltså allt för att bara försöka. Men då har vi landslagsuppehållet, ta det lugnt, men ta sprutorna så att vi kanske kan köra Malmö också. Mm. Och det gick ju inte framåt alls. Och det är också när du sätter de sprutorna så vet du inte hur de... Alltså, nej, och antingen så är det bra eller då. Du kan inte göra om det liksom. Då får du vänta i på månader för det är ju kortison och grejer. Mm. Och så jag slutade också. Alltså, ja. Det blir ju så här, de tar inte längre. Nej. Alltså, det går du slutade inte. Snyggare, du gjorde ändå två månader. Han... Nej, du hade Djurgården borta sista. Nej. Då var det ju bra. Det var okay. Ja, men nej. Han sista är en kvadde på kamratgården. Ja,
när han bara viker in knäna och går. Alltså, det är en av de bättre bilderna jag har med mig i karriären faktiskt. Den bara... Ja, men den är också lite så här, för min, från min sida, det var ju typ dagen innan jag kom hem. Ja, när jag fick, jag la ner det. Ja, för då, min första, var min första dag som jag bytte om med er. Säller du dig upp och tackar för dig? Då var det slut i huvudet, nu ska vi inte gå in på mig, det här handlar inte om mig. Men då var det var slut. Jag bara var så här, nej, fuck it, nu skiter jag. Även om, jag ville ju såklart, det här var ju det enda man ville. Ja. Fan, att få spela, och nu var jag ju så dålig, så spelade ingen roll. Det var ju det man hade i huvudet, att det skulle bli bra. Man skulle vinna SM-guld och allt det, så blev det. Och det är ju en sån grej som jag kommer gräva mig över, att vi inte fick göra det ihop eller vinna. Och, ja, i ditt fall så blev jag ju så här, jag skrev till Bjerg, jag har sagt det här förut i podden, när du missar straffen mot Degen och jobbar sig. Han kommer inte kunna bo i Göteborg längre. För nej, då tänkte jag att trycket var så hårt på Blåvitt och du som lagkapten, du fick äta så mycket skit trots att du hade dina timeout-ringar här, så jag vill som jag inte klarade av att se, men det vet jag att det är inte bara på din sida, men nämligen att du sen får göra mål och du vet, vi bara står och jublar och är så glada, och sen att du fortsätter och sen visst att du dör innan Malmö. Det var bara så här. Och fy fan vad gött. Nu fick han göra de att här målen. Att han fick göra det, ja. Folk, det är liksom, nu är folk tysta. Kritikerna kan liksom vara tysta. Han får ändå, även om det inte blev ett SM-guld, så blev det i alla fall ett fint avslut där du någonstans med facit på hand, i hand, får hålla kvar Blåvitt i Allsvenskan och kan gå ut på ett jävligt fint sätt ändå. Mm. Även om det inte blev det du hade förväntat dig när du kom hem. Nej, det var det ju verkligen inte. Det tror jag alla som vi som har kommit hem, bara, man drömmer ju om. Alltså 07 var senast Blåvitt vann liksom. Och det är klart att den drömmen och det suget har man ju bara, fan, det måste, man måste ju kunna närma sig i alla fall liksom, men den har ju varit jävligt jobbig för alla oss. Alltså så här, bara, vad fan, på riktigt. Och med all respekt också, om man ska gå större så här, Allsvenskan, det finns, alltså du har några, Malmö tycker jag har satt sig i en sits där de ska springa hem, alltså Allsvenskan egentligen, med den ekonomin och de spelarna, och de kan ju i stort sett göra vilka värvningar de vill sett, alltså med allsvenska måttmätt. Men sen därefter, alltså jag tror bara, kanske naivt, men att någonstans hittar du bara rätt och får en tro. Och liksom från hela föreningen, alltså med allt, nu menar jag spelare, taktik, tränare, och få det flowet, så kan du ta dig uppåt till en Europaplats. Finns det där idag eller? Nu när du ser på det med lite... Allt handlar ju om kvalitet. Alltså du måste få in så mycket kvalitet som möjligt liksom. Om jag tror att någonstans sätter du en startelva egentligen i vilka lag som helst i Allsvenskan, så säger jag, har du bara en sak du tror på, kolla Värnamo, Sirius kanske inte kom så högt upp, men Värnamo, alltså de har en tro på det de gör, de går all in på den. Nu kanske inte de kommer gå och bli ett Europalag, men ändå att de kan ta sig upp till en viss nivå. De har ju inte riktigt förutsättningar, Blåvitt har ju någonstans förutsättningarna för att faktiskt kunna. Men det är med, kollar du individuellt, har de bättre spelare än Blåvitt, Värnamo till exempel? Nej, de ser ju individuellt bättre ut än vad Blåvitt har gjort. Men jag tycker inte att de har det. Nej. Och nej, det jag menar, kan du då få ihop det? Ja. Det är inte många spelare i Värnamo, men på rak arm hade sagt att han här hade gått in och gjort det bättre än den. Nej, så som de spelar liksom i Värnamo kanske. Det är det jag menar, kan du då få ihop det till, det såg vi bara i somras när det var som bäst. Nu är det kanske ett sprattel bara så här, att kolla vad bra det kan vara. Så är ju de flesta lag, jag vet när jag pratar om det också, absolut. Men det är det jag menar, kan du få ihop det till någonting du gör varenda jävla, alltså hunden, katten, glassen, alltså bara en tro på det här gör vi, det här nöter vi, få in det, alla spelare med på tåget, då tror jag att det kommer lyfta. Och det är ju där någonstans det handlar om, det, i rekryteringar på alla. Och det du menar är liksom att allsvenskans kvalitet är, det är inte så jävla, det krävs inte så jättemycket liksom för att komma upp till de här Europaplatserna. Sen att Malmö är liksom en bra bit före, så är det ju, men just ekonomiskt och hela det, men det är väl det du menar lite grann. Det är lite där, du liksom kan göra, trots att du kommer på 13:e plats så kan du få det. Och det kanske är naivt som sagt. Men någonstans så tror jag alla fans, alla som är i och runt en klubb har väl den förhoppningen och tron. Och den tron måste man väl också ha om man är i en klubb. Liksom. Hoppas jag. Ja, absolut. Vad gör Marcus Berg nu då? Och vad ska du göra här framöver? Får se, det är ju semester nu. Alltså, är det en livslång semester? Nej, men tills vidare. Nej, men december är ändå så här. Nu har jag kört rehab och varit med laget till
ja, sista, vi hade en resa till Köpenhamn som avslutning, så jag har varit med runt laget och nu är det ju lite rehab och ja, semester och sen får man ta det eftersom laga ryggen så vi kan spela paddel själv. Ja, det är ju det som är förhoppningen, att kunna inte gå ut och gå promenader med Pontus. Det är inte det som... Nej, han går så jävla fort också. Det är helt omöjligt. Ja, med en hälsena, en axel och en rygg ifrån att börja spela på. Det är ett sargat knä. Ja, lite så. Ja. Ja, men innan vi avslutar här idag så tänkte jag bara säga en... Jag har skrivit upp en anekdot här. Att prov på att du slår ner på mig så var det en gång vi spelade gurka bak i bussen. Det var innan man hade... telefoner och datorer och sånt, och man umgicks bak i bussen och vi hade spelat gurka, ett kortspel, och vi körde lite straff på de som torska. Jag förlorade, Mackan ställer sig upp och då ska de slå mig såklart, och säger Mackan, du tar den högra njuren Bjärs, så tar jag den vänstra, och Bjärs säger att du är helt dum i huvudet, man har ju bara en njure, det är jävla idiot. Mackan, tack för att du var med. Det skulle hända Mackan. Ja, fan. Ja, det är kul på dig. Den, yes. Ja, tack. Ja, grymt att du var med. Tack. Grymt. Grymt. Och det vi också ska nämna, vi har fått lite förfrågningar på Twitter här om vart vinsten går i din kära merch-shop Bjärs. Och den går väl egentligen till att driva den här podden så att den är fortsatt gratis som vi alltid har lovat att den ska vara. Ja, precis. Och så vill vi ju ha det, att podden ska vara gratis. Sen har vi även släppt något släpp som vi ska ge till, vi väntar fortfarande på en grej där, men som vi ska ge till Tifo-fonden, och det är vi väldigt stolta över. Så ligger det till med shoppen, så kommer det väl att förbli också. Och vet du hur det ligger till med våra kära sponsorer? Att jag tänker inte ens läsa det då, för jag har gjort en grej i ChatGPT och ljudlagt lite. Ja, så jag tänker att i Dr. Dre här... Ja, det ska bli intressant. Det ska bli jävligt intressant, så den tänker jag att vi klipper in i både podd och på YouTube. Och så får ni ha det så gött, grabbar. Ja, ha det fint. Ja, ha det. Hunden, katten, glassen görs i samarbete med Vassa Optik, Börgersson i Dunliftången. Vassa Optik förenade Ilkia Hotel. New Body Family, Börgersson och Trine. Podcasten produceras samma fall. Media, musiken har vi fått av Kristoffer Berg. Grafiken fixas av Joachim Olsson. Och våran hemsida samt rörliga material görs av IT. Följ oss på Instagram, X och TikTok under ett podcast, och prenumerera gärna på både podden och på vårat nyhetsbrev för att aldrig missa senaste nytt. Ha det gött! Hej! Hej och kärlek hälsa! Thank you.